Ja. Jag tänkte jag skulle läsa lite historien idag som ingress. Från det engelska kungahuset har det hertigliga huset i Coburg redan rönt så mycket tillmötesgående att prinsessan Sibyllas hemgift säkrats i och med att kung George, eller Georg, utlämnade den koburgska furstefamiljens, ja, under kriget beslagtagna tillgodohavanden i England, minsann, jaha. Men att falla undan från vittgående fordringar som från tyskt håll framkommit rörande bröllopet i Coburg har den engelska kronan inte ansett sig kunna, Aftonbladet den 11/10/1932. Gråstal, helmare och bruna nazister bildade hedersvakt på vägen, och framför ingången till slottet paraderade den fältmässiga truppen ur Landspolizei med karbiner över axeln. Det militära inslaget i Coburg är fortfarande överväldigande. Den borgerliga vigseln för sig gick i tysthet. Coburgs borgmästare, som bär det för tillfället utmärkt lämpade namnet Schwede. Var den som hade fått på sin lott att förrätta vigseln. Den här Schwede, en ganska ung och till synes övermåttan energisk man. Ivrig hitlerian och stundom benämnd som bayerska landsdagens enfant terrible, då alltså gossen Ruda. Den gode borgmästaren sägs ursprungligen ha haft för avsikt att uppträda i nationalsocialistisk uniform, men hade efter påtryckningar från visst håll valt civil klädsel. Som borgmästare är han något av en koburgsk diktator och furstetrogen ut i fingerspetsarna, och samtidigt en ganska ståtlig karl som utmärkt fint klarar av sitt värv. Dagen därpå bjöds gästerna på en festföreställning med brottstycken ur Mästersångarna och Nibelungarna, så ja, det har jag, tror någon det. Kronprinsen av Sverige konverserade livligt med hertiginnan av Coburg, men tycktes inte vara riktigt så inne i den koburgska dialekten. Men ivrigare tittade backfischarna i salongen upp mot kronprins Olav av Norge och grevarna Bernadotte i sina ljusblå hästgardes uniformer vore det ävenledes föremål för livlig uppmärksamhet. Så hade vi nazistprinsen Wilhelm av Preussen, som hela tiden både som marschalk och nu på teater uppträdde i nazistuniform. För han och Sibyllas skull hade också SA-männen marscherat med i bröllopståget efter stalhelmarna. Man ser i Sibylla prototypen för en äkta germansk flicka. Och då så, Aftonbladet den 19/10. Ja, jag vet inte, det är konstigt. Sen finns det massa såna här grejer. Verkar som det finns massor, alltså. Vi kan ta en till här, alltså. Påståenden bevisade. Ett intressant hittermål har just avdömts vid rådhusrätten i Hamburg. I mitten av juli påstod veckotidningen Echo der Woche att Hitlers parti understöds av den internationella krigsindustrin. Aha. Ja, den internationella krigsindustrin, ja. Hitler åtalade tidningen, som indrogs, och ålades bevisa påståendena. Nu har tidningen förelagt domstolen sitt hopsamlade bevismaterial med resultat att rätten upphävt utgivningsförbudet. Detta anses liktydigt med att rätten funnit bevisen giva stöd för att Hitlerpartiet finansieras av internationella krigsindustrin. Ja, hur var det nu egentligen?
Var det inte en svensk ambassadör som var ute i det här? Ja, kära vänner. Idag är den här jättetjock och tung, den här boken, och innehåller jättemycket tidningsartiklar. Den dunsar när man släpper den i golvet. Ja, som ni vet så är det då onsdag idag. Det är piklördag och mitt i veckan. Och det är mycket speciella tider, skulle man kunna säga. Och den svenska befolkningen har en del självbildsrevision att göra. Hur tråkigt det än låter. Faktiskt. Det är den 4/5 2022. Och då minsann, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, vad ska man säga? Historien går igen av någon anledning. Det verkar som vi inte har gjort riktigt som vi ska hela vägen. Va? Det har mörkats lite här och där. Och det där är bara förnamnet på vad som finns i de här sammanhangen. Det finns exakt hur mycket som helst i samtida press öppet om man bara hittar det. Så enkelt är det. Det finns redan på plats. Och jag tycker det är fantastiskt att få uppleva det här. Verkligen tycker jag det. Och jag tycker det är fantastiskt att få göra det tillsammans med er. Det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Allting är en konspiration. Kent Werne. Ja. Men lite så, va? Så kan man ju säga. Det är lite speciellt, kan man säga. Och vi har en väldigt stor krigsindustri, sa en svensk ambassadör i USA till Fox News häromdagen. Är inte det lite speciellt med avseende på det här vi just har hört? Och vad avser då också Rysslands små föravande i det här? Det finns mycket med ariseringsprocesser, alltså. Det finns mycket med kungahuset. Det finns massor om Ivor Thor Grey, alltså. Det gör ju det. Vi kommer tillbaka till det här, var det lider. Inte ens han som skrev om Ivor Thor Grey var helt på det klara med hur det kom så att han fick den här liksom utmärkelsen efter ryska revolutionen. Var inte det konstigt? Var lite märkligt. Men som sagt, ni ska ha det största av tack för det här. Otroligt. Det är en konvergens som naturligtvis saknar historiskt motstycke. Ja, definitivt för det här landet. Men jag skulle säga... ja, inte var sån, men... ja, kanske till och med på hela jordklotet. Vem vet, alltså? Vem vet hur det är? För det verkar vara någonting med den här djupa staten på något vis. Det verkar betydande, alltså. Med allt som kommer upp nu. Det verkar liksom... ja, det verkar emanerat ur samma lilla konstiga krypta långt under jorden någonstans. Ja, jag vet inte. Och hur det här kommer att spelas ut, det har vi ju faktiskt klarat ut ganska länge så där. Och en av delarna är naturligtvis det amerikanska valet då 2020. Där man då, för att komma till rätta med det här, måste göra en massa saker. Det här handlar om jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det handlar om folkbildning. Alltså det är världens genom tiderna största stingoperation som ligger till grund för det här i USA. Alltså. Ja, det är inte dåligt alltså. Ni ska ha tack för... gå över på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ska ha tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt ett jättetack för att ni hjälper till att sprida det här Free People's Movement-svit, eller den här sviten alltså, som finns. Och det är korta, lättbegripliga klipp på engelska. Alltså. Det är väldigt viktigt nu. Som ni själva förstår så kommer det här ta vägen på ett sätt som... det är nog bra att det svenska folket är så medvetet som det bara någonsin möjligen kan bli, alltså. Vi har ingen liten uppgift inför oss här, alltså. Det är ett enormt ansvar. Man skulle kunna snacka om de här
Aldrig har så många haft så få, liksom, vad det nu är man ska säga vad det blir av det här. Men vi kan ju bara göra så gott vi kan. Och det kan vi vara helt nöjda med efteråt, oavsett vad det innebär. Då har vi försökt. Och det är det som kommer att spela roll. Så länge vi försöker så kommer vi också att lyckas. Så är det. Ja. Och ja, det här med valet i USA är ju helt otroligt i de här tiderna. Och det handlar ju mycket om det här mellanårsvalet nu. I november. Det kommer bli en storstädning i kongress och senat. Av aldrig skådad like. Så är det. De här kulisserna faller nu en gång för alla. Och det här gäller naturligtvis även i Sverige. Det här partisystemet har så att säga gjort sitt i de här sammanhangen. Har man en gång satt sin fot i riksdagen så kan man nog vara tämligen övertygad om att man inte kommer in där igen så lättvindigt som tidigare har varit fallet i alla fall. Så är det helt säkert. Ja, och vi, ja, vad ska vi börja med? Vi kan väl börja lite i Ukraina till exempel. Så där har man ju ett problem nu här. Man har ingen, ja, det har man ju naturligtvis i Ukraina, men man har även rätt så påtagliga problem i till exempel USA. Och det här är lite speciellt faktiskt. Och det är lite, man kan säga att analogin i det här, den är allt annat än otydlig skulle vi kunna säga då. Det handlar då om att USA har alltså, ja, sen Rysslands invasion då av Ukraina har man då gett militärt och säkerhetsstöd till Ukraina. Inte för att hjälpa Ukraina att behålla sin suveränitet utan för att motsätta sig dess eviga fiende Ryssland då, säger man här i en artikel. Men det är ju liksom, ja, så vad är det där? Men med dessa förnödenheter äventyrar Biden definitivt landets försvarsberedskap. Trots att USAs vapenlager minskar, ökar Biden-administrationen sina leveranser för att hjälpa Ukraina mitt i konflikten. Alltså. Och en rad vapen som har levererats, C4 haubitsar, Javelin, ja, pansarvärnsmissiler, M17-helikoptrar, pansar, Humvees och så vidare och så vidare och så vidare. Switchblade-drönare och ja, Claymore, antipersonalminer, Stinger-missiler och andra vapen har levererats och de är på väg till Ukraina alltså. Och det här har man gett bort i en sån omfattning, speciellt de här 5500 Javelin PV-missilerna då. PV, alltså pansarvärn för er som inte riktigt är med på det här, till Ukraina. Och det är liksom, ja, på mer än 2 månader alltså. Och det där är liksom lite speciellt alltså. Och enligt analytiker har USA också skickat ungefär en fjärdedel av sitt lager av de här axelburna Stinger-missilerna till Ukraina. Och ja, de här är liksom helt omöjliga att ersätta på kort och mellanlång sikt alltså. Förstår ni? Hur många pansarskott hade egentligen Sverige? Är inte det där konstigt? Och om det ska bli stök någon gång så där, om man inte vill ha stök, då ska inte pansarskott vara på driven. Det är en sak som är jättesäker. Helt jävla säker. Är det så? Det ska man tänka på här nu. Så vem vet, det kanske är en del av spelet i spelet helt enkelt. Man är tvingade i det här. Mm. Det handlar om folkbildning. Det handlar om optik. Det handlar om att människor ska se och förstå, uppleva, känna. För att kunna påverka sina egna känslogrundande värderingar. Att kunna utvecklas. Det är en lång historia. Den går långt bak. Det luktar viking till och med om det här numera. Och vi har ju sagt det att vi ska inte dra det där dithän ännu. Men det här ännu var ju då. Nu är vi ju lite längre fram. Nu kan vi enkelt sätta oss och läsa ur gamla böcker då. Från före 1937 innan de här ljushuvudena som Welander och de här kom på. Att vi måste nog ha en censurbyrå som heter Statens informationsstyrelse då. Mm. Det kan ju vara så va.
Ja, det är lite udda. Och vad gör man här egentligen? Men Ryssland snor ju de där alltså. Konfiskerar liksom dem och förstör dem och sådana grejer. Ja. Och tidningarna skriker då, de här mer radikala tidningarna då, som eller inom alternativrörelsen då, så säger ja, men det gör de bara för att de ska tjäna pengar. Ja. Men om man redan har liksom all information, man har alla informationsfördelar, kan man inte använda dem då, tror jag. Man kan liksom stjäla stölden. Och förvalta det här på ett sätt, alltså spela det i parallella eller ur parallella perspektiv för att passa en korstabulering då som ger en given utvecklingsriktning. Kan det vara så man har tänkt? Kan någon ha tänkt sådär? Kan en dator ha tänkt sådär? Jag vet inte. Ingen aning helt enkelt. Ja, icke desto mindre är alltså, det här är då The Global News kan vi säga. TFI Global News. Och det är ju vad det är, sådana här, det är många av de här publikationerna som vad ska man säga, de håller sig inte med de här skarpsinniga analyserna helt enkelt. Så kan man ju säga. Det tänks lite för lite innan man sätter fingrarna på tangentbordet. Alltså man låter helt enkelt fingrarna löpa framför tanken då sådär. Men så mycket i alla fall klart att om nu man har från amerikansk sida skickat iväg storleksordningen 5000 och står liksom lite halvtort nu med de där då. Hur många sådana där kan man egentligen, alltså utan att liksom kunna någonting i övrigt om det där, kan man säga så här att vore det inte liksom, spontant skulle man inte känna då kanske då att ja, men om de har gett 5000 och vi också har gett 5000, det var en stor del av deras liksom och ja, alltså sen må ju ambassadören säga att vi har en sån stor eller så stort militärindustriellt komplex i det här landet, men det där verkar väl ändå lite mycket då i så fall kanske. Kan det vara så i det här? Jag vet inte, man får faktiskt tänka efter lite på det. Och ja, vad ska man säga, det är ju lite grann sådär om man går bak till historien sådär och det är mycket som kommer tillbaka till det här. Alltså det där Hitlerprojektet gick ju inget bra alltså. Och finansieringen är ju till och med fastställd i domstol här nu. Redan då alltså, 1932 alltså. Men det där talas ju tyst om. Och det här militärindustriella komplexet, jag vet inte. Det var väl ändå så det fanns en börsaffär i alla fall, det gjorde det va? Och det var väl, de ingick i det militärindustriella komplexet, så vi inte går att förstå i alla fall, så alltså. Och Bofors tillverkade alltså fältartilleri åt Tyskland i strid mot Versailles-traktaten. Ja. Och det gjorde man redan 1919. Så nog fanns det militärindustriella, och jag tror att SKF och Ericsson faktiskt ingick i det här också. Kan jag ha missat något? Jag är inte säker alltså, Det är lite speciellt får jag säga. Nej, jag vet inte faktiskt det. Det är lite sådär alltså. Jaha, och vi har ju då liksom på, vad ska man säga, rätt givna grunder postulerat vad som ska hända i det här med NATO och ja, så att säga. Ja, EU och de här grejerna, och de här prylarna är ju liksom någonting som sitter ganska intimt förknippade då med och underrättelsetjänstkollektivet alltså, och framförallt då den amerikanska underrättelsetjänsten CIA, alltså deras utrikesunderrättelsetjänst. Och det kan man ju tycka, om man tänker lite här alltså. Och NATO är ju en sån produkt då, kan man säga, Atlantpakten där alltså. Och det var ju någonting som man måste ju ha, det här kalla kriget, och det måste man ju ha då för då att kunna hålla igång den här polariseringen och så vidare. Och vi har ju faktiskt pratat om den här framväxten av det kalla kriget och så där, på den här föreläsningen. Jag tycker det är för jävla bra alltså att ni faktiskt hjälper till att pusha de här grejerna ordentligt. Det är viktigt alltså. Viktigt nu som ni förstår. Det här är
inte hittar på från rysk sida. Alltså även om de här annonserna är skrivna på serbiska, har jag lärt mig nu alltså. Eller jag har fått uppgift om i alla fall. Men det verkar på något vis som att Carl Bildt också och hans medarbetare har missat den detaljen. Eller så är det ju faktiskt så att han är väldigt tvungen att göra det här på något vis då. Kanske. Ja, man vet ju inte vad han kan ha gjort där i världen alltså. Han har varit i Afrika och sådär. Det går inte så bra förresten heller för de här gängen då ifrån NATO heller. Jaha, NATO har inlett en process hur som helst för att Sverige och Finland snabbt ska kunna bli medlemmar i Atlantpakten alltså. Om de ansöker om det här då. Processen mellan en ansökan och formell inbjudan från NATOs 30 medlemsländer kan bli så kort som 2 veckor alltså. Mm. Det är enligt uppgift till norska Världens Gang alltså. Efter en formell inbjudan ska medlemsansökan formellt godkännas i alla NATO-parlament liksom i Sverige och Finland. Något som kommer att ta många månader, men då har man ju kommit överens om att man ska få en sån här understöd under den här tiden då. Och det kan man ju tänka som sagt. Vi har ju sagt då liksom vad det finns för presumtiva spelordningar i det här, och det har ju att göra med vad som händer i USA där och där om det där valet, alltså valfusket och såna här saker alltså. Ja. Och de här det är massa oegentligheter där med olika saker alltså. Planned Parenthood som grundades av svenska, eller Planned Parenthood International då, som är den största parten på organhandelsmarknaden alltså. Grundades alltså av svenska RFSL då. Med konstigt där, Margit Sanger där och Gunnar Alva Myrdal, konstiga grejer alltså. Det går liksom igen alltså. Är inte det konstigt hur det kan bli? Man får nästan intrycket att det finns planeringar i de här sammanhangen. Eller? Jag tror det. Jag tror det. Jaha. Kan du berätta varför Sverige inte skriver på kärnvapenkonventionen då? Och det gäller ju då den här herr Dahlgren då alltså. Och jag vet inte, en av Palmes pojkar kallar man det för alltså. Ja, varför skriver man inte på då, får han frågan idag i Svenska Dagbladet. Därför att det, förutom bristerna i texten är meningslöst och de stora inte med. Jag och Carlson träffade Reagan i Washington 88. Reagan kom direkt från Island där han förhandlat med Gorbachev. Han visade med fingrarna, så här nära var det att jag och Gorbachev avskaffade alla kärnvapen. Möjligheterna finns, men det spelar ingen roll om vi är ensamma och skriver på. Man måste göra det tillsammans alltså. Hasse har varit med lite alltså. Han har varit med lite grann alltså. Konstigt det där. Han har nog en och annan hållhake. Den sparkar de inte ut så lätt. Och han vågar liksom inte sluta heller tror jag. För då är det nog färdigt. Han är den enda som är kvar. Konstigt. Alla andra är döda och begravda. Av en eller annan anledning. Varför kommer det upp det här upp nu? Hur var det med kalla kriget? Måste ju finnas. Det gick inte alltså. Konstigt där alltså. Reagan förhandlar med Gorbachev och Reagan ville avskaffa kärnvapnen. Hade han utsatt för mordförsök också förresten där Ronald Reagan? Det var han va? Ja. Han var i alla fall skådis och visste man höll på, men det gjorde han uppenbarligen sådär, så det där var lite udda. För han fick inte sådär jättebra eftermäle i alla fall då. Konstigt nog alltså. Lite speciellt det där, får man säga. Vad ska vi säga? Joe Biden, han är ju då som han är och han har gjort vad han har gjort. Va? Och han säger ju massa saker i tid och otid kan man väl lugnt säga. Och man får väl nästan säga att han är också en bra skådis alltså. Det måste man ju säga då. Och massa tokigheter kommer det. Men som sagt, det verkar ha varit säck innan det kommit på sig så in i helvete detta alltså. Kan det vara så att hela statsförvaltningen är omedvetna om det här vi läste upp, eller jag läste upp som ingress i det här då? De har liksom inte hajat de där grejerna riktigt. Och det är omöjligt för dem att hitta dem i olika arkiv.
Eller är det så här att när isen som man har traskat på, den har väl blivit tunnare och tunnare. Och nu är den nattgammal och börjar luta också för säkerhets skull. Ja, nu är det både sluttande plan och nattgammal is. Kan det vara så jävligt? Och ja, det är liksom, det bär så länge det inte brister. Ja, ja. Och det är inte konstigt här också med de här, ja, vad ska vi säga egentligen, de här forskarna i alla länder och konstnärer och sådana här som håller på med politiska yttringar och grejer. De har ju en gemensam nämnare som är närmast helt otrolig alltså. Och som också sitter ihop med det här med, ja, det här stora militärindustriella komplexet alltså. Sitter liksom samma i samma bolagssfär. Hur fan konstigt kan det bli alltså? När alla de här har någon form av indirekt koppling då, eller kanske till och med direkt koppling till investorsfären. Kan det bara vara tillfälligheter? Alltså ändå, jag vet inte om jag tror det. Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte det är så alltså. Jaha, och den här iranske forskaren nu som ska avrättas då, Djalali, han har tidigare varit verksam som forskare i katastrofmedicin vid Karolinska institutet i Solna. Och han anklagas för spioneri för den israeliska underrättelsetjänsten Mossads räkning. Ja, det hade väl sett för jävla illa ut alltså. Om man hade sagt vad, det tror jag inte går med på alltså. Och om någon tror att man har kontroll på sin egen telekominfrastruktur i Israel, så är det möjligtvis fallet på, ja, långt senare tid än vad folk föreställer sig. Och man kan väl säga så här, en brytpunkt i den meningen, det skulle ju kunna vara när Benjamin Netanyahu framhåller att Israel är ingen demokrati överhuvudtaget, aldrig varit heller alltså. Nej, i Israel har alltid den djupa staten bestämt. Och han om någon borde rimligtvis känna till det förhållandet. Så måste det väl ändå vara. Och varför skulle han säga så annars? Det blir ju liksom bara vad det blir. Men som sagt, den israeliska befolkningen, de är som alla andra befolkningar, var så säkra. De är hårt skolade, hårt drillade, hårt dresserade, mentalt tränade. De har en föreställningsvärld. De har känslogrunden och värderingar som inte båtar till det goda så att säga. Det är helt förkastligt. Och de förstår inte. Det är precis som svenska befolkningen. De förstår inte heller. I långt fall, eller i vart fall, i en alldeles för liten omfattning förstår de det här. De måste förstå bra mycket mer. Och det är vad vi håller på med. Det är upplysning. Det är folkbildning. Det var det. Ja. Och det är liksom en lek med ledtrådar i allt det här. Och man kan ju säga alltså att ja, man får läsa mellan raderna, för svenska medier kan ju liksom inte svänga hur mycket som helst och sådär. Då blir det ju helt stolligt alltihopa. Så de måste liksom kliva på liksom i lagom takt, och en del måste hålla fast vid vad de har gjort, och en del är alltså informerade om vad det här är för någonting, om de gör det här antingen de vill eller inte så att säga. Det är ju lite så va. Och det är som sagt, det är otroligt alltså. Och nu har man gripit någon som hette ungefär som Jack Ma då i Kina, och ja, det där i Hangzhou då, och det är den samma stad som e-handelsbolaget Alibaba och finansteknikfirman Ant Group, båda grundare av miljardären Jack Ma, har huvudkontor alltså. Och vi vet ju liksom att det funnits lite kopplingar mellan då den här medgrundarna Josef Tsai och Investor till exempel, där han jobbade. Det finns ju lite kopplingar, och han jobbade dessutom på Sullivan Cromwell, där bröderna Dahl var med och ägde då också. Det är ju lite som, det är bara som det är nu här, men ändå, vi påtalar i alla fall. Och det här innebar ju då ett ras när här, med liknande namnet greps då. Men nu visade det sig då att det var ju inte Jack Ma, utan det var någon annan här och som greps. Och vad ska man säga egentligen? Då kommer vi tillbaka till det här med de här olika spionerna och det här som alltid finns kopplade på det här viset. Den här personen då som, ja,
Ja, han ska vara anklagad för försök till omstörtning av statsmakten och utgöra risk för den nationella säkerheten enligt kinesiska medier. Han uppges ha hjärntvättats av personer med antikinesiska åsikter. Vi kan inte låta bli att dra oss till minnes där med att den senaste tidens tråkighet beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lagts i Kinas inre angelägenheter. Det är lite för många kopplingar mittemellan här, faktiskt. Det går liksom inte att förbese. Vi kommer inte förbi Engström helt enkelt, i den meningen. Om man vill vara så då. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Och de är ju väldigt fina i uttrycket, kineserna, på det viset, och skriver inga raka, utan det krävs eftertanke där. De är så långt ifrån skriv rakt, skriv kort, skriv enkelt som det överhuvudtaget kan vara möjligt att komma. Ändå finns det en rikedom i det de uttrycker med så få ord att det är häpnadsväckande. Och de är imponerade av det svenska språkets konstruktion och grund i botten. Så det tror fan att vi var i ett stort behov av språkvård för att det här spektaklet skulle kunna leva vidare. Och därför så gjorde man naturligtvis också då kanslisvenska ovanpå den riktiga svenskan. Mm. Ovanpå, märk väl, ovanpå. Ja, ja. Talar vi bönder på bönders vis helt enkelt. Och bak i skuggorna ruvar en allt mer känd ondska alltså. Hur kan det här ens ha börjat alltså? Planned Parenthood och två andra förespråkande grupper för aborträtt tillkännagav på måndagen att de kommer att spendera 150 miljoner dollar på mellanårsvalet 2022 med fokus på stater, ja, de här, vad heter man, slagfältsstaterna, alltså gräns där det är intensivt alltså. Jämt. När de intensifierar ansträngningarna för att säkra tillgången till abort över hela landet. Alltså, de handlar ju med fosterdelar de här, och de måste ju ha de här aborterna, för annars blir det ingenting med den där handeln. Och vi andra kan ju säga så här att okej, det finns ett vinstmaximeringsintresse i det här. Och i Ukraina har vi till liksom såna här fosterfabriker också då, som människor eller kvinnor som bär fram foster då till andra och såna här grejer. Och det räcker för att bygga hus och villor och sånt där. Alltså. Mm. Frågan är, skapar det här respekt för mänskligt liv egentligen? Är det gått rätt håll i utvecklingen? Mm. Det är det inte. Det är fel. Rakt av alltså. Rakt av fel är det här. Mm. Och det är naturligtvis därför det här kommer upp också. Jaha, och när en fartkamera är det lilla problemet, det är ju ett stort problem i Sverige, och det är en sån grej som biter i plånboken, därför får man också ett visst gehör för det här, om man ska kunna tänka sig att juridiska grunder ska betraktas och sånt här. Och nu visar det sig att Center for Disease Control, alltså CDC i USA, har hållit på lite grann. Alltså, det avslöjas nu med dokument, alltså att byrån spårade amerikaner med hjälp av en lätt anonymiserad datamäklare alltså. Och det här verkar ju så lite konstigt. Och som CDC då köpte tillgång till tiotals miljoner amerikaners platsdata för mobiltelefoner under sken av att spåra efterlevnad av covid-19 kontrollåtgärder. Men ja, och använde slutligen informationen för att utföra mer komplex och svepande övervakning enligt dokument som erhålls genom en FOIA-förfrågan från Motherboard som publicerar sina resultat på tisdagen, alltså igår. Dokumenten visar också att byrån använde även det hotande spöket från covid-19-pandemin för att rättfärdiga att snabbt skaffa omfattande platsdata för mobiltelefoner om tiotals miljoner människor. Och den här informationen användes slut bara för mycket mer än bara att övervaka efterlevnaden av utgångsförbud och sociala distanskontroller och åtgärder då. Utan amerikanernas besök i skolor och platser för religiösa tillbedjarna mättes på en detaljerad nivå, medan ett annat program fokuserade på att övervaka effektiviteten av politiska ingripanden inom
Navajo-nationen, eller Navajo-stammen då, och ett annat koncentrerar sig på exponering för vissa byggnadstyper, stadsområden och våld då. Och ja, vad ska vi säga liksom? Det var ju en tråkig historia. Tänk att det var så. Vem kunde ha anat det? Det verkar som att allting bara blir värre. Fast det har ju inte blivit värre. Det är ju bara att vi ser att det har blivit värre. Det liksom exponeras. Det blir en optik som gör att vi kan se det här. Mm. Och det är ju så liksom att en del fattar ju på första raden då. Eller första bokstaven man ser. Eller man ser en bok liksom. Så kan man nästan räkna ut vad som är i den där boken. Ja, och andra kanske måste läsa hela boken för att få en bild av vad det här handlar om. Så är det också. Mm. Och det är det som sker nu. Det här är folkbildningsprojektet nummer ett i mänsklighetens historia. Och vi lever mitt i det. Noga räknat väldigt nära kärnan, eller står på kärnan, eller hur vi nu ska uttrycka det som. Alltså. Ja, och ja, man får nog nästan säga att det här med covid och vaccinen och såna här grejer, alltså. Det kommer nu massa signaler från till exempel Norge då, med folk som har fått biverkningar av de här vaccinerna. Och det, naturligtvis är det många som tar det där, så blir det några som får biverkningar, det är helt säkert. Men man har ju sagt då liksom från norsk sida i alla fall, när det har framkommit att det här är fastställt att det är faktiskt från vaccinet då. Och då säger man helt enkelt från norsk sida att det var helt frivilligt att ta det där. Det har aldrig funnits någon krav. Nej. Och kanske är det så att det räcker inte med penningpungen. Faktiskt. Det måste bita, det måste göra ont, det måste lidas. Visdom är bara helat lidande. Det finns inget annat. Sen kan man försöka maska undan. Men alla måste lida sin beskärda del av sitt liv för att nå visdom. Så är det. Och då är inte Mello och det här intellektuella bedövningsmedlet som, ja, det är vad det är helt enkelt. Ja, vi får väl se helt enkelt vad det här landar i då så småningom. Mm. Med den delen alltså. Och det här, den här tajmingen nu till exempel då med i USA, det här med högsta domstolen som dyker upp som läcker då helt plötsligt. Och det där är liksom lite speciellt alltså. Och det är ju bra att känna till saker på förhand och sådär, ha informationsfördelen som vi just sa där. Och då kan man ju passa på att stjäla nyttan av en fokusförskjutning, så man kan stjäla stölden helt enkelt. Det är ju så. Mm. Och då kan man ju så att säga spela med det över tid och rum hela tiden. Man vet ju vad de ska göra jämt. Man är ju liksom ett reflexivt kontrollsteg före minst. Ur det perspektivet då. Och det är ju inte så att det är jag ensam på planeten om att sitta och kunna räkna ut sådana här saker. Så är det inte. Det finns fler. Var så säkra. Ja. Men även om det för all del finns betydligt färre som vill göra gällande att de kan, det kan vi väl, visst, det är så. Men som sagt, det här kan man ju faktiskt egentligen inte missa. Alltså. Och nu vet vi alltså, på måndagskvällen, dagen innan den här filmen då, 2000 mulor då, släpps på teatrar eller biografer över hela landet i USA, så läckte en trolig demokratiaktivist det påstådda högsta domstolens beslut om det kommande beslutet för Roe versus Wade då. Precis som alltid har hela fokuset för, ja, vanliga fejkade nyheter nu vänt till högsta domstolen och aborträttigheterna. Ja, så är det ju också. Men den här Roe versus Wade där, vad är det för någonting egentligen? Det står ju faktiskt inte inom konstitution, även om hormedierna faktiskt gör gällande att det gör det. Det är ingen konstitutionell rätt alltså. Står det ingenting om abort i konstitutionen whatsoever.
och den är så att säga grundläggande och gemensam för alla delstater, men sen ska det här i så fall fattas på delstatsnivå. Det är ingenting som ska, ingen ändring i konstitutionen på det viset, även om man har ett prejudikat i den saken, men här är man ju då inne på att man ska då lyfta det här eller ogiltigt förklara det här prejudikatet då i den meningen, och det är ju någon, alltså en sån sak som gör hela affärsidén bakom Planned Parenthood grundad av Margaret Sanger, det gör den helt värdelös alltså. Mm. Och vilka är det som vill, alltså det är samma liksom inriktning på det här, det är konstigt, det är konstigt att det får gå fritt. Mm. Men det är inte så länge till. Det är inte så länge till. Nej, och som sagt, den här 2000 mulåsner då, det är ju vad det är nu. Och som sagt, man har spottat då, ja, övervakningen tekniskt alltså. Så man vet att de här biltelefonerna har rört sig så här och så här, och man finns filmade då, dessutom övervakningsfilmade dessutom. Alltså det är liksom, det är ju inte så mycket att be för i den delen. Men eftersom man nu vet att det läcker till exempel Högsta domstolen nu då. Det kom ju liksom passande nog. Typ dagen innan sådär. Så, och alla tittar på det. Är det någon idé att dra det här med valfusket till Högsta domstolen ens? Eller måste man visa det först? Hur kan det vara egentligen? Eller ska man acceptera att en korrumperad domstol det är? Oavsett hur många i domstolen och med personal då som ja, gör vad eller vilket i det här. Det är ju i alla fall att det är rätt så säkert så det räcker och blir över helt enkelt. Och därför får man väl konstatera då att de, ja, den enda egentliga garantin nu som finns i de här sammanhangen för att det här ska bli någonting någonstans på hela planeten i princip, utom i de länder som redan motverkar den djupa staten på statlig nivå då så att säga. Mm. Det är ju någon form av militär intervention alltså. Och då får vi som sagt hoppas att den inte går till så att säga kinetisk militär verksamhet i den meningen, utan det måste ju så att säga ske under ordnade former för vilka då den ja, reguljära militära verksamheten ska stå som garant då. Helt enkelt. Så är det ju också. Mm. Och då kan man ju då kanske säga, om man är väldigt välvilligt inställd då så det här i de här sammanhangen, så kan man ju säga att det kan ju möjligtvis vara då en del av det här NATO-setupen då. Då. Mm. Men det är ju som sagt, ja, det återstår att se liksom riktigt. Mm. En gryningsräder och sådär, det, ja, det får nog anses vara. I alla fall inte hittills ett uttryck för någon stor genialitet då, om man säger som så, så kan vi säga. Ja, ja. Elon Musk, han är på Apple då, och det kan man ju tycka är lite speciellt. Alltså han säger att avgiften då till Apple på en app står det i bokstaven 10 gånger högre än den borde vara alltså. Och det där är ju lite konstigt alltså. Och Apple vill inte kommentera, och det kanske är tur det att de inte gör det. Eller det kanske är meningen att de inte ska göra det. Så det är ju så, alltså, det är helt säkert. Men för det har ju inte så många som följer den här kanalen missat då, att det är ju liksom alltid tvist med Apple om de här avgifterna när det gäller Ericsson då. För det är ju Apple som betalar till Ericsson, och det är så att säga, utan Ericsson i ekvationen så finns inte någon verksamhet helt enkelt. Nej, det är ju så. Jaha, och NATO måste ta då Ukrainas varningar då, eller alltså NATO måste ta Putins varningar angående Ukraina mera allvarligt, och ja, visserligen på Zero Hedge, men problemet med många av de här sidorna är att de tittar
tittar ju på tillvaron i termer av länder fortfarande alltså. Det finns ingen sån där djupast av de här spionerna som de liksom håller på, det är för länder det också, va? Det är inte någon jävla militärindustriellt komplex och underrättelsetjänstkollektiv i det där, som de finns inte med i den globala ekvationen på något vis, utan de är för varje land då så att säga. Det finns inga som påverkar, och sen kan det ju, man kan ju tycka då att eftersom det inte finns något utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst och ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur, då kan man ju tycka att kanske någon skulle kunna tänka sig eller räkna ut lite grann att nej, men fan, och de handlar med underrättelsetjänst, jaha, eller med underrättelsetjänstinformation då, jaha, ja, ungefär som efter, ja, eller vi ställer på Polaris kanske då, så där, om man kunde ge till båda sidorna dessutom, fantastiskt alltså. Hur kommer det sig att man kunde ge till båda sidorna? Ja, det måste ju bero på någonting i alla fall, det är helt säkert. Ja. Mm. Och vilken sida var man själv på? Då var man på tredje sida då kanske? Om man kunde ge till de båda andra. Annars var man ju på någon av deras sidor. Och vilken var det man var på då? Det är ju lätt hänt då. Man tänker då kanske så här att ja, men nu var de ju tydligen då lite bröllopsugna och allt det här. De hade ju till och med en rolig borgmästare som heter Schwede. Ja. Mm. Tänk om det här Clinton-filmen förresten. Ja, alltid så där med de där. Mm. Ja, han såg ju arisk ut. Och det där är ju lite konstigt, för det är lite konstigt alltså. För det här med arier och sådär, det är ju lite, det är sanskrit egentligen. Det blir lite ädel alltså. Ja, och kriget, arianska krigen, vad var det för någonting? Det var ju en lirare som sa att Jesus, ja, han är en människa som alla andra skapade av Gud. Alltså en del av alltet alltså. Mm. Men det gick ju inte att köra liksom det här med kristendomen på det viset. Det funkar inte för Konstantin och Athanasius där. Det var därför kom den här då synoden i Nicea 325 efter Kristus alltså. Mm. Och så slängde man bort och grävde ner en massa evangelier. Mm. Det var liksom maktspelare där. Konstantinopel. Konstigt. Undrar vad fan Kirill bröt med Konstantinopel. Det var för Ukraina, jo. Men skulle det kunna vara så att kyrkan i Ukraina gjorde det väl medvetna om vad det skulle leda till? Det skulle det kunna vara. Det kanske är dags att ena kristendomen. Men frågan är om det ska göras under påven. Nej, det är inte frågan. Det är helt säkert inte frågan. Det kommer reformation den vägen, helt säkert. Jaha, och analys, franskt fiasko i Mali, en rysk triumf. Och ja, ja, det där är ju naturligtvis på SVT, och det är väl kanske lite sådär halv, ja, tragiskt. Vad kan det handla om? Ja, vi säger så här, ja, det kan handla om strategiska naturresursflöden alltså. Mm. Det kan handla om naturresurser, så kan det handla om flödena då. Mm, kan det göra. Mm. Men är det Mali internt här, eller är det någon liksom, ja, jag vet inte, konstigt. Och de i Mali, de hävdar på något vis att de här franska förbanden har begått övergrepp mot Mali till en inte ringa omfattning. Ja, men man kan väl nästan se, vad har Frankrike där? Är de bara där som fredsbevarande styrka, eller är det, gör de något annat på G liksom? Är det någonting de... Ja, det handlar om naturresurser uppenbarligen. Är det bara de, att de tycker... För det finns ju de här naturresurserna, ekonomin är ju alltid, finns ju alltid grunden någonstans. Och det är ju frågan liksom, vad gjorde att, eller föranledde då att fransmännen då väljer att intervenera här då? För de intervenerar väl bara, va? Eller är det en invasion kanske, som i Ukraina? Hur är det där egentligen? Ja, jag vet inte. Men man kan ju säga att det känns ju på något vis som att FN används lite grann som en språngbräda. En momentskapande grej alltså. Hävstång. För att kunna hålla på med den här freds- och demokratiutvecklingen på olika håll och kanter. Där det alltid
i sin förlängning handlar om de här naturresursflödena. Är inte det konstigt? Mm. Man kan tycka det i alla fall. Sådär. Ja. Och det är ju en sak som är viktig för för Kina och Ryssland. Av den enkla anledningen att de inte, de här NATO-länderna, kan hålla på med den här exploateringen. Då har de ingen ekonomi till att hålla på med den industriella eller globala militärindustriella komplexets verksamhet. Det går inte. De måste ha de här växande kontrollen över naturresurser för att kunna hålla det andra vid liv. För att kunna hålla hela teatern igång i det här. Ja, men det är väl roligt att höra. Okej. Okay. Och ja, som sagt, och man försöker då göra gällande då att kostnaden för Mali och andra afrikanska länder där Ryssland verkar är desto högre, inte bara för de hemliga avtal som skrivs för gruvverksamhet i länderna, utan också för att Ryssland har specialiserat sig på att stödja diktatorer som Bashir i Sudan och drar nytta av segslitna konflikter som i Centralafrikanska republiken då. Där regeringen håller sig med en rysk nationell säkerhetsrådgivare. Och jag vet inte liksom om den här liraren på SVT om vad han planerar för någonting. Men han måste ju ha gjort någonting rätt så dåligt för att ställa sig bakom det här. Alltså, jag vet inte. Men det där är ju liksom pinsamt. Alltså, Ryssland är möjligen på reträtt i Ukraina. Men man avancerar i Afrika. I potten ligger naturresurser, vapenavtal och åtråvärda röster i FNs generalförsamling. Vänta här nu alltså. Så de här länderna som man har då utsatt för fred och demokratiutveckling genom FNs försorg alltså. De har på något vis någon form av beroende som skulle kunna användas alltså. Och de här alltså. Återvärda rösterna i FNs generalförsamling, eller är det någonting man kom på nu skulle kunna inträffa kanske? Ja, men som sagt, det här är en artikel då som är, den är ganska gynnsam för kontextuell läsning, alltså det är som inte några djupare analyser de krävs för att se, jaha, de är tvingade att göra det här, ja, sådär alltså, jaha. Och Mali lär i alla fall inte rösta mot Ryssland under överskådlig framtid. Nej, det kan man nog säga. Och innan Ryssland här så har det ju varit en väldigt framgångssaga och allt är sådär himla bra då. Eller hur fan menar han, Karn, liksom? Jaha, någonting som är bra är faktiskt Edward Snowden. Från och till i alla fall. Och nu är det tekniskt bevisat då genom amerikanska HD korrumperat eftersom man har erkänt att den här läckan, och det kan inte finnas läckor i en högsta domstol helt enkelt. Det, inte ens i en svensk. Och där läcker det så in i helvete naturligtvis också. Och naturligtvis det svenska rättssystemet är en ren parodi på allting som uttaget finns i de här sammanhangen. Det förstår vem som helst i det här läget. Vi har ingen maktdelningsprincip utan vi har en folksuveränitetsprincip. Det är och juristerna har ju inte sprungit benen av sig för att rätta till det här heller. Det är så många fel så det liknar ingenting alltså. Och ja, det är ungefär som att, vadå, menar de att alla kreditjurister i landets historia har missat det här att systemet kan bli skuldmättat? Hallå? Ja, okej, vi fattar. De missar det allihop alltså. Okej. Ja. Och sen är det ovillkorligt belagt då det här valfusket då. Och man har alltså avlyssnat alla de här mulerna då som har också samlat in de här rösterna och stoppat dem i lådorna och har blivit filmade då under den här gärningen då. Och så det är ju liksom inte mycket att be för. Och vi minns ju faktiskt också då hur fiskögat höll på och grejade i Uzbekistan där med Gulnara Karimova. Och de här, alltså det här med diktaturer som avlyssnar och det här med dels då den här biometrin då, och sen så kunde man ju följa varje telefon i en folkmassa sådär, och alla telefonerna kunde man följa och se vem det var och sådana här grejer och så vidare och så vidare. Mm.
Och den tekniska bevisningen, den är ju vad den är nu helt enkelt. Och man kan väl säga så här att sannolikheten för att även högsta domstolen ska vara avlyssnad, den kan vi nog se som tämligen påtaglig alltså. Jag menar, det är ju trots allt så att det räcker med en biltelefon i lokalen. Man behöver ju liksom inte mer än så numera. Så är det ju vad det är. Det kanske man ska tänka på faktiskt. Jaha, och Edward Snowden, han säger att någon har kanske ställt mycket på spel då för att varna er om, eller för det här då, och ja, och spelar det ingen roll vem det är och varför de gjorde den här rollen är avslutad nu så att säga. Det här med att klara ut att högsta domstolen är korrumperad, det är ju vad det är alltså. Det säger ju en hel del i förhållande till andra då. Är det någon idé liksom att hålla på med något nytt val? Eller, för man kan ju ändå inte köra det här, valprocessen är ju liksom vad den är då. Det sa man ju då att man skulle då påverka det här då, Wade Roe då, eller Wade Roe. Rove. Och ja, man får nästan tänka sig här att om inte den lagstiftande, om inte den verkställande och inte den dömande makten är liksom fit for fight för att kontrollera någon annan, ja, då får man ju anse att då är ju systemet genomkorrumperat. Och om man inte ens har ett sånt kontrollsystem för att stävja den här korruptionen, så kan man ju tänka sig att då kan situationen lätt gå överstyr. Och därmed inte så att jag säger att Sverige, jo, det gör jag ju alltså. Där har vi alltså beskrivningen av situationen i Sverige alltså. De har i alla fall system för att det här kanske skulle kunna vara någonting som någon hade ambitionen att hantera. Men då måste man ju också säga så här, och nu har man ju så att säga visat då att nej, det går inte, för det är korrumperat. Då finns det inget annat att göra. Det här egentligen, den här stingoperationen under militär garanti är ju liksom, ja, man kan ju säga också, kan man ju säga så här, som vi har hållit som vad vi tycker skulle vara bra liksom, det är ju faktiskt att några av de här, ja, byter fot helt enkelt och anpassar sig lite till verkligheten och gör en avbön då för helvete och förhandlar på så, ja. Men det sitter för djupt alltså. Det sitter för jävla djupt. Och det är bara att acceptera. Man får hoppas att det, och man ska hoppas att människan är god. Alltså, ger man upp det där, ja, då är det liksom vad det är. Och då har vi till slut kalla kriget helt enkelt. Det duger inte alltså. Bara för man har en så att säga taskig självsyn själv då, så ska man liksom inte klava på den på alla andra alltså. Det är ju ganska bra att tänka på nu. Jaha. Och Socialdemokraternas interna dialog om NATO är en demokratisk problematisk skenprocess, säger Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson till SVT. Pettersson gör bedömningen att socialdemokratin redan har bestämt sig för att partiet ska förorda en svensk anslutning till försvarsalliansen. Hon beskriver det som att S agerar i panik alltså. Ja, nu vet inte jag liksom om Pettersson kan man givetvis inte ta på allvar överhuvudtaget, men man kan ju säga så här också, om hon lyfter blicken en millimeter ovanför nästippen alltså, så skulle hon ju faktiskt, ja, men det är ju inte meningen alltså, utan det här är något jävla, hon är tvungen helt enkelt. Och man kan säga att de som är tvungna att skriva den här, på den här delen av, om vi kallar det för då liksom en linjal då, en opinionsbildningslinjal, de som är tvungna och fortfarande framhärda då att vad de här partierna gör eller inte gör med avseende på som har varit. Vi kan ju titta då, om det här som vi läste upp nu, det stod i Aftonbladet 1932. De lär ju inte ha missat fortsättningen om jag säger som så alltså. Det här var 32 alltså. Och de kan inte ha missat då att Hitler kom till makten 33. Och fortfarande är det militärindustriella komplexet som ligger bakom. Alltså den här industriella finansieringen han har.
Ja, och han kan inte, de kan inte missa arresteringsprocesserna, kan de inte ha gjort alltså. Ja, och så det var ju klart att de måste göra en utredning för syns skull, en skenutredning då. Statens offentliga utredning 9:20 alltså. Mm. Och den hölls av Göran Pers som ansvarig för den. Ja, han, seriösa kille där. Mm. Och de kom inte fram till slutsatsen, det här gick inte... Ja, det kunde inte uteslutas att det var en massa dåliga sätt här, men det kunde de inte ta ställning till helt enkelt. Nej. Mm. Men det räcker ju inte det, de måste kunna tänka lite grann och så. Det räcker inte, de kan inte skriva eller friskriva sig helt. Det räcker då att de skriver bara någonting, så finns det alltid någon näsvis jävel som kommer liksom, har det. Men du, om vi tar och kollar det här borta, för de kan aldrig kolla hela omvärlden, och så länge det finns såna här böcker till exempel då, ja, men då är det ju bara liksom, nej, så är det bara liksom. Det går inte längre. Informationsrörlighetsriktningen är horisontell till större delen nu. Mm. Där bröt det. Mm. Och de här vertikala, ja, trumpeterna som har funnits då, alltså bullhorn och kattlahornet och ja, så gamla fornnordiska horn också. Jallarhornet där med Heimdall, så det, ja. Det kan ju vara så att man har gjort mask till en Heimdall kanske. Han bara klev i där alltså. Han har ju 90 miljoner följare på Twitter. Mm. Om han nu tittar på den här Åsne-filmen då alltså. 2000 muler. Mm. Och kör lite tweets sen. Då spelar det liksom ingen roll om han är ägare eller inte. För då kan ju inte gärna stänga av. Det kan inte. Det kommer inte bli bra alltså. Mm. Det där blir lite tokigt nu alltså. Nu är det så att säga färdigspantat. Ja. Nu ska bara formgivningen tätas liksom i det här. Eller de här luckorna i dammen som har nu så jättemånga nu. Det är full bredd liksom som. De öppnas bara mer och mer nu. Och nu kommer det bli fullt flöde. Det är en spelväxling som sker nu, som vi befinner oss i. Pettersson tycker i alla fall att hon har bestämda intryck att beslutet redan är fattat på grunder som vi medborgare inte känner till, säger hon till SVT. Och det kan man ju säga är helt rätt i alla fall. Och vad de här grunderna är för någonting, det kan man så att säga möjligtvis diskutera i någon mån i alla fall. Men som sagt, hon verkar inte förstå så stora delar av det där, så det kanske är ingen idé faktiskt. Ja, och ja, tillfrågad av SVT, det kommer att nysa snart alltså, så vill inte partisekreterare Thomas Bodin kommentera Petterssons uttalanden utan konstatera att partiet gjort bedömningen att frågan kräver ett högt tempo. Mm, det är nog helt rätt alltså. Och som sagt, den här spelväxlingen som har varit sista dygnet nu, eller från i måndagskväll då kan vi säga, efter vi hade gjort myset, den är ju liksom av det mer dramatiska slaget helt enkelt. Och som sagt, när maktdelningsprincipens alla tre delar bevisas korrumperade i USA, ja då är det ju vad det är helt enkelt. Det är ju liksom som det är nu här. Och det kommer ju att få en massa konsekvenser. Och när det har bevisat så i USA, så är det nog inte så mycket bättre i Sverige alltså. Och jag håller på att tjata på med mina maktdelningsprinciper här och sådär. Eller det heter så begreppet. Maktdelningsprincipen är alltså, maktfördelningsläran är en doktrin som innebär att den offentliga makten i en stat konstitutionellt fördelas på olika maktpoler för att dessa ska uppväga och utöva kontroll över varandra i syfte att förhindra maktmissbruk. Maktdelningsprincipen är ett fundamentalt begrepp i moderna parlamentariska demokratier och är en av dess grundvalar. Sverige och andra nordiska länder, då de här penningmonarkierna som man brukar tjata om, alltså de gamla kungadomarna och sådär. Och ja, andra nordiska länder är några av få länder som
som inte tillämpar maktdelningsprincip, alltså dessa istället tillämpar en folksuveränitetsprincip, vilket innebär att all offentlig makt utgår ifrån folket, och för att styrka det så påstår man då, visar man då att det står faktiskt i regeringsformen 1.1 där, och där folkets representanter i riksdagen har den slutliga makten i samtliga frågor. Man kan väl säga så här, med avseende på den korruption som råder i det svenska samhället och att det är den svenska riksdagen som är ansvarig för det, så blir det nog inte sådär särskilt mycket lättare att traska in i det här igen för de som har varit där en gång. Man kan säga att det verkar ju helt vansinnigt helt enkelt. De har liksom inte sagt något. Nej, det kan ju vara så alltså. Ja. Detta då den lagstiftande och dömande makten i praktiken utgår ifrån parlamentet. USA och Storbritannien är länder med en tydlig maktdelning och där principen om denna har fått ett stort genomslag. Och det här finns alltså på Wikipedia för vem som helst att läsa bara. Och ja, man kan ju säga det att all offentlig makt ska utgå ifrån folket, och om enskilda bankers räntebelastade skulder utgör det allmänna betalningsmedlet och pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Jag vet inte, hur fan är det med det här egentligen då? Och det är naturligtvis någonting som man har skrikit liksom, ja, vad ska man säga? Det är svårt att säga någonting alls tycker jag i de här sammanhangen. Det blir ju bara, ja, pinsamt helt enkelt. Nu när det kommer till sin spets alltså. Patrik Kronqvist i Expressen drar till det med den svenska atombomben, och det är ju lite speciellt, och det har ju vi varit inne på lite grann då en miljon gånger eller sådär på några föreläsningar och ett annat klipp och ja, sådana där prylar. Och man får nästan intrycket av att de följer mysen i alla fall, det gör de helt säkert på ett antal tidningar, vet jag att de gör det, så det vet till och med namnen på dem som gör det faktiskt, vet jag också. Men säga vad man vill alltså, men man måste nog vara komplett idiot nu alltså för att bomma vad som leder den här dansen då och vad som följer den alltså. Och atomvapnet alena som bärande fråga då när det gäller de här dolda samarbeten inom den djupa staten, ja alltså nej. Det finns lite underrättelsetjänster och det finns lite militärindustriella komplex och det, ja, det finns lite bankverksamhet och så vidare och så vidare och så där, och det bör man faktiskt. Man kan säga att det moderna kriget är ungefär, alltså informationshanteringen 80%, 15% ekonomi och 5% och kinetisk militärverksamhet. Och så kan man bryta ner de där delarna också. Där. Mm. Men det där kan ju ni. Här har vi alltså, ja, vi bortser då när vi ska skrodera lite kring den här artikeln, så vi bortser då även från helt imbecilla teser i texterna, så tänk på det här med verkliga sammanhangen då, alltså med Lisa Meitner och Ljungaverk och Norsk Hydro och ja, Christian Birkeland och det där brevet 1906, och han hade hur han nu kunde veta det om han inte hade gjort de experimenten, och han var ju i Japan där, så någon skulle han hem där 17, och ja, så var det rysk revolution, så han tog han liv av sig innan där, och avhandlingen den försvann han ju på något märkligt sätt och så vidare. Det kommer ni ihåg när jag pratade om det här många gånger. Och ja, han skriver så här i alla fall. Men av flera skäl blev det aldrig några atombomber i Sverige. Alltså det viktigaste var att USA låg på för att stoppa projektet. I utbyte fick Sverige hemliga amerikanska säkerhetsgarantier. Ja, som sagt alltså. Ni känner till det här med familjen Dahl. Ni känner till, ja, framväxten av det moderna militärindustriella komplexet och framväxten av, ja, underrättelsetjänstkollektivet och så vidare, med allt ifrån vad Stella Polaris och, ja, och bakom också, vi ända bak till början på 1900-talet där med rysk-japanska kriget, där Birkelands brev till exempel, första försöket i ryska revolutionen där 7 och så vidare, och vad som hände parallellt då i USA och så vidare hela tiden, och det är samma gäng som ligger bakom det här, och en, så att säga, ett intresse eller en intressesfär i det här är alltså investorsfären som växer i det tysta genom att kapa åt sig den större delen av det moderna kriget.
de här 80% liksom. De andra sitter där till slut alltså. Det går inte, och det är ju ingen match när man har den större delen där och som de är beroende av också. De kan ju inte liksom skicka ett enda telegram och göra en enda bra affär. De får ju skicka brevduvor, då är det brevduvor som gäller alltså. Om de sitter på allting som de har gjort. Och det låter sig inte göras alltså. Den dagen de kom på det här, ja, då förbannar de nog sin egen gärning också. Lika mycket, för giriga var de fortfarande, det är alldeles säkert alltså. Ja, och inloppet i Bråviken bär fortfarande tydliga spår av det svenska kärnvapenprogrammet. Vid klart väder kan man se den 100 meter höga kärnkraftverket då. Marviken milsvida omkring, alltså det ligger på Vikbolandet det här. Och vi har skrivit rätt mycket om det också då. Och här 4 mil öster om Norrköping skulle uran från Ransta i Skaraborg omvandlas till plutonium i svenska atombomber. Den svenska linjen innebar att hela processen skulle ske inom landet. Tungt vatten skulle framställas i Ljungaverk, och det vet jag att ni vet att vi har pratat om hur mycket som helst. Alltså allt ifrån den här omlastning och vapenfabriken, då, omlastningsstationen då, och vapenfabriken i Gällöberget till exempel. Och det var ju bara små grejer man skulle skicka ner till. Och ändå så på något vis så fortsatte det här. Mm. Vad märkligt. För det här var ju i alla fall efter andra världskriget. Det måste man ju säga. Hålla med. Men tidsaxlarna blir ju för jävla tokiga alltså. Man kan säga att det verkar på något vis som att det här med Boschaffären alltså. Då var det jävligt nära alltså. För det här håller inte streck liksom tidslinjerna hur de beter sig. Före och efter. Där var det nära. Och där hade de tur. Och där klarade de sig undan med utpressning. Det måste ha varit utpressning. Det kan inte ha varit något annat. Då hade de åkt alltså. Det är bara så. Jaha, och det måste till då kärnvapen och såna här grejer. Helt enkelt. Och ja... Man skulle provspränga då i Nausta utanför Jokkmokk. Rikets ledning var till att börja entusiastisk inför tanken på en svensk atombomb. Tage Erlander och den inre S-kärnan gav försvaret... Lite kul det var S-kärnan också. Han menar inte det, det var roligt. Gav försvarets forskningsanstalt FOA i uppdrag att arbeta med projektet. Under 2 somrar på 50-talet. 50-talet är alltså efter det andra världskriget. Måste man ju faktiskt som svensk även kunna inse alltså. Ja, 50-talet simulerades kärnvapensprängningar med hjälp av enorma konventionella bomber. Alltså krater i Nausta har med tiden vattenfyllts, och nu heter den då FOA Jaure, alltså FOA-sjön då. Och det måste man säga måste ha varit en göteborgare som kom på det där skämtet. Alltså det var ju fantastiskt roligt alltså. Vilken humor. Ja, precis. Ja, det var väl på väg dit folksjälen skulle gå kanske, ja. Men av flera skäl blev det aldrig några atombomber. Det viktigaste var att USA låg på för att stoppa projektet, alltså helt imbecilt. Ja, utbyte fick Sverige hemliga amerikanska säkerhetsgarantier. Ja, ja. Därmed laddades aldrig kärnkraftverken i Marviken. Alltså när och dessutom var Marviken från början en sån här modern reaktor. Kan man säga. Också. En sån där som liten mobilrackare. Mm. Och då, om man hade slagit igång det där, då hade det kanske blivit konstigt alltså. Man körde det på använt reaktorbränsle från de andra då. Det hade inte blivit något bra. Nej, faktiskt. Jaha. Och när militären inte längre behövde plutonium fanns ingen anledning att hålla kvar vid den osäkra tekniken med tungt vatten. Istället byggdes det om till ett oljeeldat kraftverk, troligen det dyraste i världen. Man måste på något vis gömma någonting här, men så hade man Grindsjön också då, Grindsjöanläggningen. Sådär alltså. Mm. Och så hade man ju Ågesta också samtidigt. Bara att få några kilometer bortanför Stockholms centrum, alltså citykärnan. Det tycker man på var en bra idé i de här sammanhangen. Konstigt det där alltså. Det där hänger liksom ihop på ett sätt som man tror nästan att nu har de pundat alltså. Grovt alltså. Ja, de måste varit på fyllan helt enkelt. Jaha, under kalla kriget doldes NATO-samarbete för svenska folket bakom slagord om nedrustning, som ni märker det kommer tillbaka hela tiden här. Och
ja, i svenska medier nu, vi är ju liksom på det vi har pratat om i 100 år, va? Alla pratar om det nu, sådär. Så fred och alliansfrihet, nedrustning, fred och alliansfrihet, fantastiskt alltså. Det är de bärande grejerna för Atlantpakten. Ja. De svenska spetskunskaperna om atomvapen kom dock ironiskt nog till användningen då, alltså i det internationella nedrustningsarbetet. Alltså. Ja, men se där, ja. Det är det ABB håller på med, de säljer sådana här reaktorutrustning till diktaturer för att de ska kunna bli kärnvapen. Makter alltså. I skydd av USAs kärnvapenparaply blev Sverige en stark röst mot kärnvapen. Hyckleriet var totalt, lyckas komma till slutsatsen med i alla fall. Och det var ju bra, fast inte på det sättet som han tycker. Alltså. Ja, det märkliga är att denna ljusskygga svenska efterkrigshistoria nu lyfts fram som ett ideal av NATO-motståndare alltså. Ja, som sagt, Maria Schottenius på DNs kultursida drömmer sig tillbaka till den påstått stolta tiden då Sverige kunde agera på världsscenen i kraft av vår fria ställning. Och hon säger nej till NATO som en ny radioaktiv överrock alltså. Ja, jag vet inte. Enfald har vi ingen brist på i det här landet i alla fall. Det torde ju vara helt uppenbart alltså. Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson vill inte heller att Sverige ska skyddas av kärnvapen utan önskar att vi ska vara en fortsatt trovärdig röst för kärnvapennedrustning. Kära vad, lilla Karin alltså, jag vet inte, en fortsatt trovärdig röst för, jag är inte övertygad om att alla underrättelsetjänster, ja ska vi säga, låt säga de senaste 20 åren delar den liksom det antagandet på det viset alltså. Det skulle kunna, ja, föreligga vissa tvivel i den meningen, det vill jag nog påstå alltså. Jaha, och ja. Det är ironiskt att de debattörer som efterlyser mer folkbildning för ett NATO-beslut samtidigt sprider rena myter om den svenska efterkrigshistorien. Ja, alltså det här är ju lite sådär udda. Jag tycker de är, ja, det är visst, men det väcker ju en del intresse kring det här. Och är det så, det finns ju en viss pedagogisk poäng med att göra vad den här liran gör då. Och det kan man ju säga så här, det väcker ju ett visst intresse kring det där, man konstaterar det är fan inte klokt här alltså, måste ju minst titta efter själv, och då är det ju så att då väcks ju frågan, och då finns det ju i alla fall möjlighet att man då kommer i kontakt med så att säga den inte förespeglade gängsebilden alltså. Så, man kan ju faktiskt komma fram till en andra slutsats också om man börjar leta själv. Man kanske, så att säga, tar eget ansvar i det, ungefär som att man får bestämma sig om man ska vaccinera sig eller inte. Så. Ja, utan att, så att säga, lägga någon mer aspekt just på den som exempel alltså. För Sverige har redan skyddats amerikanska kärnvapen, och Sverige har ända sedan NATOs bildande planerat för militär hjälp från väst. Någon försvarsplanering för neutralitet har aldrig funnits, men under kalla kriget doldes NATO-samarbete för svenska folket bakom slagord om nedrustning, fred och alliansfrihet. Betänketiden inför NATOs troliga, Sveriges troliga NATO-ansökan i maj må vara osunt kort, men denna gång sker vägvalet i fullt dagsljus. Det vill jag inte påstå, men det finns en del dagsljus i alla fall som sprider, ja, verklighetens ljus över de här frågorna. Och nu ska vi inte påstå att Patrik Kronqvist är en av dem, men det finns alltså en viss pedagogisk poäng med det han gör i det här, i att skriva en artikel, sen att det inte är på det sättet liksom, men det, ja, det handlar om att väcka frågan, och det kanske de som inte kan någonting alls kanske kan vakna av den där då. De andra kommer ju tycka att vad fan liksom, och så kommer de leta liksom, blir de helt mer säkra på att, ja, förmodligen fanns de här bröderna Dahlin, och förmodligen var de inblandade i massa saker också, och familjen Weiberg är faktiskt inblandad i allting hela tiden, jämt överallt alltså. Och det är ju bara så, och det kan ju vara bra att minnas kanske. Och ja, det finns ju så att säga naturligtvis, man har ju preppat arkiv och så här också för att kunna plocka fram då sinom tid. Så det finns mycket röta i arkiven också i den meningen. Och finns Harry S. Truman med i, ja, sammanhangen då som runt 52, då får man faktiskt fundera lite grann på vad var det för lirare alltså. Ja. Vad gjorde han alltså? Antitrustlagarna och sådär, skulle se till att IG Farben aldrig kunde fortleva och sådär. Och det gick ju så där alltså.
Jaha, och det här måluppfyllnaden, det är ju liksom ett problem. När Riksbanken missar sina två mål då, alltså det är ett mål, är det fasta penningvärdet med viss inflation då, men en liten, alltså runt 2%, 2% mål säger man så här. Och ett säkert och effektivt betalningsväsende, det vill säga någonting man kontrollerar själv då alltså. Och jag är inte säker på att staten har så mycket kontosystem, jag är inte säker på att de äger och kontrollerar så mycket telekominfrastruktur, det är jag ganska säker på. Jag är helt säker på att när det gäller då de här Swift och IBAN då, så är de inte statliga de heller alltså. Så det här andra, det är alltså, ja, ett säkert och effektivt betalningsväsende, det vet jag inte riktigt. Hur har de säkerställt det genom att inte ha någon kontroll alls på det? För de kan ju gå in och titta hur som helst i det där. Eller? Behövs den här jävla riksbankskonstruktionen överhuvudtaget? Vad var det från början det här egentligen? Var kom den första riksbanken så här? Och sen var det ju så praktiskt att ha det här och mynta bakom nyllet på kungen. Det var det vanligaste då, från början. Och det här började med den svenska syndafloden. Stockholmsbyråkratins utbredning. Sen kom bankhelvetena. Ja. Är inte det konstigt? Verkar som någon har tänkt på det där på något vis. Men det kanske det inte är, helt enkelt. Det kanske inte är så att någon hade tänkt på det där. Överhuvudtaget. Ja. Men en Stockholmsbyråkrati uppbackad av ett svenskt rättssystem. Ja, det var nog ett framgångsmedel kan man säga. Det blev ju i alla fall som det blev. Det blev den svenska syndafloden. Det blev jävlar inget lättare för omvärlden i alla fall. Så kan vi säga. Ja, som sagt, det är med Ingvar Kamprad som med Astrid Lindgren som med Gustav V som med Ingmar Bergman och så vidare. Nationalikonerna. Så var det med det lilla helgonet av Carl Gerhard. Och så där kan det räknas på. Alltid när vi har fått oss till livs en helgonbild. Så har alltid det varit etablissemangets tillhandahållande av figur. Är det inte konstigt? Är det inte märkligt så säg? Det har aldrig kommit någon från ledarna av folket. Nej. Det har det aldrig gjort. Är inte det konstigt det där? Ja, att det kommer sig. Ja. Jag är döden. Ja, som sagt. Solljus eller ljus från verkligheten är det bästa desinfektionsmedlet alltså. Det är författat av Elon Musk. Lille Muskis där. Han är rätt så rapp helt enkelt. Och ja, vad fan ska man säga om den saken alltså? Det kan vara lite D-vitaminer och allt möjligt i den bland annat det här. Så. Jaha, Nobelpris är väldigt förnämligt alltså. Och det måste man ju säga, det är väldigt fint då. Och det är ju en sån utmärkelse som etablissemanget har tillhandahållit befolkningen för att titta på. Det finns ju inget roligare för många svenskar än att sitta och titta på de här kläderna och sådär. Det är inte fantastiskt. Vilken intellektuell sysselsättning faktiskt, det måste man ju säga. Ja, doktor Nikola Tesla där, han som, eller ja, Nikola Tesla Eriksson va, heter ett bolag som de har, ett dotterbolag, men ja, det kan vi väl säga så här då. Om, på tal om patent och såna här grejer. Om 1000 år och Nobelpris. Om 1000 år kommer det att finnas många mottagare av Nobelpriset. Men jag har inte mindre än 4 dussin av mina skapelser initierat med mitt namn i teknisk litteratur. Detta är äkta och permanent heder.
som ges, inte av några få som är lämpliga att fela, utan av hela världen som sällan gör ett misstag, och för någon av dessa skulle jag ge alla Nobelpris under de kommande 1000 år, sa Nikola Tesla där. Och ja, daterat den 16 november 1915 då, till en Robert Underwood Johnson. Ja, vad ska man säga? Ja, det är ju som det är. Och vem som sitter på varumärket nu, det tycks ju vara som det är. I alla fall ingen som stämmer det liksom, från de här lilla intrången alltså. Jaha, och så har vi Bill Gates då. Han betalar ju naturligtvis sina licensavgifter som man ska, annars blir husse förbannad, och det går inte för sig helt enkelt. Och ja, han ger sig på, eller rivalen då, ja, han kommenterar nu den här Elon Musks Twitter-affär då i en exklusiv SVD-intervju, och han köper inte Twitter för att tjäna pengar, säger Gates, och har istället gett 5 råd för hur Musk kan spendera sina miljarder. Och då kan man ju tänka sig så här att ja, kanske Gates då har skänkt pengar då i olika sammanhang för att gynna sig själv helt enkelt då. Nu vet ju vi att det finns ju andra skäl till att han skänker pengar också, varför det skulle se dumt ut om Investor gjorde det. De ger bara till forskningen, va? Så får de andra mer folkliga prylarna, det får sådana här tech-miljardärer hålla sig med helt enkelt. Det är det man har sådana till, kort sagt. Ja, och som sagt, det är ju lite vad det är nu här, och i ljuset av de här 2000 åsnorna-filmen då som kom igår och så att säga imorgon också då, och sen har det väl någon om en något litet tag då, så har den väl premiär på nätet i övrigt fritt också, så vitt jag förstått det där, men ja, som jag har tolkat i alla fall. Och ja, hur som helst då, så då blir det ju lite bråttom med det här då, med det blir jättetokigt alltihopa. Han skulle ju helst backa på det där köpet nu alltså, det vore bra. Ja, men det behöver man ju inte ens göra, han kan bara sitta där han sitter. Ja, och sen blir det lite tweet när han har sett den här filmen. Det kan man ju säga, som han redan har sett garanterat också för övrigt. Ja, ja. Elon Musks Twitter-affär kom på tal, så ler Bill Gates hastigt och stryker med handen över ansiktet. Sen sträcker han på sig stolen och tar sats då. Jag begriper inte det här med att köpa Twitter. Jag förstår inte varför Elon gör det. Han köper helt klart inte Twitter för att tjäna mer pengar. Nej, ja, det där är som det är alltså nu. Och, men han har ju ändå liksom sagt att han kanske skulle ta det, vad företagen skulle betala kostnader och avgifter här. Alltså, vanligt folk skulle inte behöva göra det. Nej. Ja, det vore kanske en idé faktiskt att företag inte ska vistas på de här kommunikationsplattformarna utan att betala för det. Och då ska det vara under en, ska vi säga, ganska rigorös kontroll. Mm. Sådär. Det där är, ja, vissa äger tidningar där ägarna styr budskapet i sina tidningar, som Rupert Murdoch, och planerar Elon något liknande med Twitter-frågan. Jag tvivlar på det, men man vet aldrig alltså. Nej. Ja. Som sagt, det där är vad det är nu, och det är Svenska Dagbladet som sagt. Jaha, Lille Bill går inte så bra för. Det går ut att tjäna mer pengar som sagt. Och det här kommer bli lite tokigt för honom. En annan som det kommer bli tokigt för nu, det är liksom det här med Carl Bildt alltså. Och det är väldigt viktigt alltså, det här med opinionsbildningsperspektivet. Alltså, hur kommer det så här med att då han hela tiden håller på att ta upp de här grejerna som ryssarna gör? Det är konstigt alltså. Väldigt konstigt det där. Och det här med nazistgrejerna, varför tar man upp det för? Brukar man inte tiga ihjäl sånt som normalt sett som man inte vill liksom? Då tar man upp det istället. Blir det här lite konstigt? Alltså det är på något vis som att det ligger ett anslag av reflexiv kontroll i det här alltså.
Alltså kan det vara så att Charlie Picture är liksom, nu ska inte jag säga att han har pungkulorna i björnsaxen, för det tror jag kan bli glöppar, nej. Ja, nu var jag elakt sagt. Nej, i gubbmusen kanske han har i alla fall. Ja, sådär. Ja, och det här är ju väldigt konstigt. Och den här, helt plötsligt kommer gamle svenskby upp i det här Old Swedish Village, alltså. A small town in Ukraine. Founded in, ja, 1781, alltså. Av 900 svenskar från Estland. Ja. Ja, det där är ju liksom väldigt, väldigt konstigt här så här. Ja. Varför blir det här en fråga alltså? 100 invånare har svenska rötter och 10 pratar någon form av konstig svenska alltså. Gammaldags svenska. Ja. Vad gör man så där för? Varför tar han upp det för? Vad vill han ha sagt? Vad är liksom den innehållsmässiga värdeladdningen? Vad är liksom opinionsbildseffekten av det här? Det är ju något som är jättekonstigt. Och förresten, var det inte det här med, var det gammalt? Det var ju gammalt det där. Jag var ändå bak till, ja, vad man säger, maktspelet har ju ändå varit som vi kan mäta rakt av. Det är ju, kan vi ju mäta bak till Konstantin och kristendomen i den delen. Alltså det här med Konstantinopel och sånt. Alltså. Och Konstantin och Athanasius och synoden i Nicea och de här grejerna. Det kan vi mäta dit lätt som fan. Liksom nu har ni ju hört mig tjata om det där miljarder gånger, så det kan inte vara något stort. Men ändå märkligt det här alltså. Kanske de ska visa det från ett annat håll bara alltså. Ja. Och en annan grej alltså, konstigt sådär. Det här verkar ju gå väldigt långt bak i tiden alltså. Så väldigt, väldigt långt bak i tiden. Och vad sa Biden då häromdagen då? Sa inte han någonting om det med Delaware? Alltså det här, Delaware hette ju från början New Sweden alltså. Första amerikanska delstaten. De hade inte haft någon senator alltså, noga räknat. Någonsin. Vad de haft då? Ja, jättefan alltså, det är konstigt alltså. Ja. Och utrikesminister Lind reagerar på uppgiften att kommunchefen i den ukrainska byn Gammelsvensk by nära Cherson alltså ska ha blivit bortförd av ryska styrkor. Vad är det här för konstigt alltså? Ja, byn har gamla band i Sverige och många invånare har fortsatt att vårda sitt svenska arv. Ingen vet vad han har förts eller vad som har hänt honom, säger Sofia Hoas som är ordförande i föreningen Svenskbyborna på Gotland. Ja, det verkar lukta Hansa i alla fall det här. Alltså, då luktar det handel. Luktar det handel, ja då finns det ju naturresurslöden i alla fall, det är helt säkert. Alltså. Ja, kan det vara så, ja. Jag vet inte om ekonomi kanske då. Jaha. Och där använder de ett annat alfabet också i gammelsvensk by. Det är ju lite som det är faktiskt. Ja. Jaha. Kulissrivning genom partiförstörande reflexiv kontroll. Sverigedemokraterna vill genomföra en ny folkräkning för att ta reda på hur många som befinner sig illegalt i landet alltså. Och det är klart att man måste vara medveten om vilka det här opinionsbildningsmässiga effekter sånt här ger när man går ut med de här signalerna. Sverige står inför omedelbara hot från både inre och yttre angripare, säger Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson på en pressträff på tisdagen. Alltså. Och det är ju frågan om då, om Jimmie är så skarp att han klarar av att spela det här spelet på det viset. Det är inte inget som tyder på det i alla fall, skulle jag vilja påstå. Men jag kan ha fel i den meningen. Och då är det ju så, men det spelar ingen roll, för då blir det blir ju rätt i alla fall då. Men jag har svårt att se liksom att det är på det viset. Ingen annan fråga bör vara högre prioriterat än säkerheten under kommande mandatperiod, anför SD-ledaren. Därför ska principen om tryggheten först gälla om partiet får styra innehållet i budgeten. Alltså, och han måste nog
faktiskt tala om den här budgeten och ekonomin ur ett mer rimligt perspektiv om man ska få någon trovärdighet i de här föregående sakerna han har hållit på och orerat om då. Det där är lite konstigt. Men stora merparten av tänkt reformutrymme under nästa mandatperiod kommer att behöva ägnas åt att skapa ett tryggt Sverige, säger han. Partiet vill bland annat höja anslaget till rättsväsendet med 20 miljarder kronor under mandatperioden, och det är ju, låter ju som det låter, men hur det här rättssystemet är, det är jättebra kanske. Det handlar om det svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. Varför pratar inte, eller ja, jag vet inte. Samarbeta kanske Sverigedemokraterna med Ryssland och Kina, de också då, eller hur menar man här? Och allt är bara teater, för i själva verket vet man allt det här, alltså. Ja. Och sen så lurar man sina väljare då, alltså. Och sen när man väl är vid makten så gör man tvärtom då, mot vad de har sagt. De tror ju kanske fortfarande att Putin är mördarfarlig. Ja. Jag vet inte, jag tror inte det är någon bra taktik i så fall, alltså. Det är definitivt dålig strategi i alla fall. Det är jag helt säker på, om det är så fallet. Ja, men det här är ju rent hypotetiskt jag resonerar nu. Alltså det är inte på så vis att jag tror det där. Alltså det är för alldeles mycket andra saker som ligger i farans riktning. För att Sverigedemokraterna är lite analytiskt otillräckliga helt enkelt. Sådär. Och säger ju inte sådana saker som att vi ska sluta och etablera konflikter utomlands som skapar migrationsrörelser som vi kan använda här hemma, till exempel för att göra vårt parti populära då. Till exempel. Och så vidare. Nej, de är inte riktigt på den nivån helt enkelt. Jaha, Sverigedemokraternas rättspolitiska talesperson Tobias Andersson säger att man vill genomföra en kartläggning av parallellsamhällen. Partiet vill bland annat genomföra en nationell folkräkning för att ta reda på hur många som befinner sig i landet och upptäcka vilka som eventuellt finns här illegalt. Alltså, en sådan bör genomföras proaktivt och offensivt, anser partiet. Det kommer att krävas nya verktyg, säger Andersson. Konkret handlar det exempelvis om mätningar av vatten och el sätts i relation till antalet folkbordfärda i området, alltså. Jaha, det finns inte, går inte bara att läsa på räkningarna då kanske? Jag vet inte. Man vill dessutom att myndigheter genomför oannonserade gryningsräder, plural, sådär, mot adresser där det misstänks bo fler än det som är bokförda där. Polisen bör medverka och öppna upp bostäder där det behövs, anser partiet. Jag vet inte om den operativa polisiära verksamheten är det ämne som de är bäst skickade att uttala sig om. Alltså de kanske kan ringa på dörren till exempel och någon öppnar. Är det liksom, meningen är alltså att man ska storma in med buller och bång. Det är liksom ett primärsyfte det där, alltså. Ja, men om det är sånt jävla primärsyfte, då kan man de göra det ändå. Då behöver de inte, om det är det primära syftet, då är det det primära syftet. Det vill bara bryta upp dörrar på morgonen i största allmänhet. Eller hur fan tänker de här egentligen? Jaha. Och de som upptäcks då och som inte kan visa att de befinner sig legalt i Sverige ska enligt SD omedelbart utvisas. Och biometriskt register är man för också. En tredje SD-förslag är alltså samordningsnummer, identitetsbeteckningar för personer som inte är folkbokförda i Sverige, makuleras i takt med utvisningar. Och när nya samordningsnummer upprättas ska de kompletteras med biometrisk information som fingeravtryck och ansiktsigenkänning. Redaktionens anmärkning. Och med inspiration från Danmark, så kallade ghettopaket, vill SD också ta ett nytt helhetsgrepp kring utsatta områden. Tobias Andersson säger att det till exempel kan handla om att riva områden eller att i samarbete med kommunala aktörer fräscha upp och genomföra trygghetshöjande insatser.
det är ju inte liksom, de flesta klarar ju faktiskt av nu och ser liksom att jag vet inte om det där är så smart alltså. Det där kan vara lite tokigt. Det kan komma människor som faktiskt tänker på sig själva först. Och som kommer att använda det här på ett eller annat sätt. Mm. Ve och fas om det kom in någon i förvaltningen där som till exempel skulle börja tala om att det blir gryningsrädd hemma hos den här och den här. Det är någon som skulle kunna tänka sig att betala för det kanske. För att röja bevisning. Skulle det kunna vara det? Skulle en svensk kunna komma på och ha det som affärsidé? Det skulle ju vara omöjligt. Okej. Okay. Ja. Och som sagt, det där är svårt med att den djupa staten existerar inte. Alltså det är statsförvaltningen, den är fantastisk här alltså. Sen kommer nationella säkerhetsrådgivare från USA och säger att det är så här lagom fantastiskt bara. Lillfantastiskt kanske. Småfantastiskt eller till och med ofantastiskt. Ja, jag vet inte. Eller så gör jag ju det. Jaha, det handlar om säkra 2024-valet då. Och återregistrera alla väljare efter mellanårsvalet här. Och ja, det är ju som det är faktiskt. Och nationens framtid beror på hur amerikaner återställer tron på sin valprocess inför nästa presidentval då, noterar man här. Och man tillägger då också att man kan vara lättad över att det inte har förekommit något våld i kölvattnet av det här stulna valet då. Och nu är det ju som sagt, nu kommer tempot växlas upp något så in i helvete alltså. Tack och då fortsätter Amerika vara ett exempel för världen, och det är så, i så mått är det ju rätt alltså. Genom att grupper som, ja, fortfarande strävar efter sanningen och så kommer att bli starkare, och det här stärker nationen som ett resultat alltså. Och ja, för att säkerställa förtroendet 2024 så måste man omregistrera alla väljarna så här. Då kan man då använda olika varianter, man kan använda de här blockchain till det till exempel då. Det är ju inte fel. Då blir det betydligt mycket svårare att trassla med det här. Och det ska väl kanske inte vara så många privata aktörer inblandade, alltså privata intressen, enskilda intressen inblandade i själva valprocesserna. Ja. Det är ju visserligen ekonomistyrd politik alltså, men det får ju finnas gränser. Det får man säga. Jaha. Och det här är, ja, som sagt, det här tar tid alltså. Och metoden då för att ja, idag då för att fördröja det här, det är ju liksom att göra sådana här förändringar i valintegriteten alltså, det är ju rättssystemet alltså. Och det är ju inte så många, och det måste man väl ändå säga då så här, att vad ska man säga då från svensk juridisk sida? Om det nu visar sig att de här jävla mulåsnerna har 2000 stycken och har tassat runt med ett oräkneligt antal, jag vill säga, men ett väldigt stort antal förfalskade valsedlar. Och så att säga, valintegriteten, den är ju noll. Nada. Ja. Man kan inte tänka sig, men om det kan vara där, då är ju vårt system så mycket bättre, eller vad liksom. Vår folksuveränitetsprincip som inte ens håller streck för någonting i hela världen. Nej. Vi som hade den första riksbanken på planeten, där allting är så jävla jättebra. Med vår Stockholmsbyråkrati som har förstört allting uppifrån och ner till... spela dubbel på fotboll liksom. Ja, alltså, och säkert en bra bit nedanför det också naturligtvis. Men ändå. Ja. Ja, jag vet inte. Det kommer som sagt att köra det här genom rättssystem. Och vi ser ju det hur snabbt och bra. Och ja, så visst, ni tar rättvisans kvarnar tid med visst fog alltså också. Men samtidigt alltså nu. Kommer ju våra jurister att erkänna det här. Eller hur? Var det många professorer i planekonomi
som i början på 90-talet gick runt med pukor och trumpeter och talade om att hela den här skiten är en bluff skapad av västmakten. Nej, det sa de inte. Nej. Ja, det senare sa de i alla fall inte, så det var bra med det. För det hade de möjligtvis kanske inte fattat i så stor utsträckning. Jaha, och det här är ju nu i går och i morgon som den här premiär då, den här filmen. Och då, ja, de här smutsiga väljarlistorna som har varit, det är som det är. Har man inga schyssta, ja, röstlängder, då är det vad det är. På det måste man faktiskt fatta nu. Mm. Och det fattar de som ska fuska också. Och därför är det som det är. Jaha. Och ja, den här påvefiguren där, heliga stolen där, han börjar ju bli lite stressad, verkar som, och han verkar ju erkänna då att det är sannolikt då att NATO provocerade Putin, provocerar fram Putins invasion då, och så att säga, jag vet inte, jag tror han har stora problem, alltså det här med Kirill har han ju snackat med då, och det var, gick ju så där, alltså det måste man ju säga, och Kirill har ju tagit avstånd då från, ja, kyrkan i Konstantinopel då, det är ju lite sådär och, lite tråkigt kanske för dem, jag vet inte faktiskt. Ja, och sen så kan man väl säga att när amerikanerna tillsammans med engelsmännen, japanerna och Australien diskuterar strategi då i händelse av ett ja, oförutsedda omständigheter då, ja, konflikten och gällande Taiwan alltså. Ja, ja, det är klart att alltså otur är ju när omständigheter kommer till en oförberedd, så är det ju. Mm. Så är det ju. Det kanske kineserna vet, jag vet inte. Men det är ju svårt det där, alltså, för nu, enligt all tillgänglig lagstiftning och så vidare, så är ju Taiwan faktiskt en del av Kina, där One China. Och då måste man nästan ställa sig frågan så här, alltså, om du då, ja, hur blir det med Ukraina och Donbass där nu? De ska få gå och köra över där och bomba och ha sig. Men det ska inte Kina få göra. Nej, nej. Mm. Ja, ja, men det, som sagt, det, man vet ju inte riktigt så. Alltså, det är ju lite svårt det där. Ja. Jaha, och PayPal, de var med och ja, gnölade på, ja, vad ska vi säga, klagomålen på Apples payments, alltså de här App Store då, och jag vet inte det, ja, Donald, eller säga, Elon Musk tycker att det är liksom, det är som att ha 30% skatt på internet, alltså det är verkligen inte okej, okay, alltså. Men Apple betalar ju någonstans. Så är det ju också. Och vem betalar vad och varför? Vem sitter var i det här? I näringskedjan. Och det här är som sagt, det är konstigt. Varför slår alla svenska medier upp det här? Vad ryska medier gör? När gjorde man det senast? Det gör man ju aldrig. Jag menar, det är ju bara lögner som står i de där medierna. Det vet vi ju. Det har vi ju lärt oss. De har ju inte så här fria medier som vi har här i Sverige. Eller hur är det man säger? Det står ju på Facebook att kan innehålla, eller de här medierna kan vara statskontrollerade, bla bla bla, så där. Och nu när det här med, det står om svenskarna där, så är det inte så länge. Först är de inte trovärdiga. Och nu är de trovärdiga. Nu är de. Och varför skiter man inte bara i det där då? Varför vill man att svenska befolkningen ska se det där? Mm. Ska enas mot den yttre fienden här.
Ja. Ja, ja. Eller också så är det ju så här, alltså att det finns liksom ett inslag av reflexiv kontroll i det här hela tiden. Alltså man är tvungen att göra olika saker som ger vissa reaktioner som förefaller kanske först vara lite sådär, va? I förhållande till vad det har varit tidigare. Det har ju blivit så att säga mer accentuerat vad det här egentligen handlar om nu. Och det får man väl ta med sig på kvällen när man går och lägger sig, alltså. Och ja, som sagt, det är mycket tråkigt det här med det som händer i Ryssland och vad de håller på med i Ukraina, säger alltså en svensk ambassadör till Fox News då. Och som sagt, och vi är tvungna att lägga till att vi har ett, angående det här med att gå med i NATO, så är man tvungen att säga att vi har ett jättestort militärindustriellt komplex och vi kommer vara mycket välkomna dit helt enkelt. Mm. Jag vet inte, alltså. Hur var det där med finansieringen av Adolf Hitler egentligen? Ja, det är ju som det är, alltså. Och nu är det alltså en publicitetskampanj i Moskva, alltså, som säger att Sverige är ett land bestående av nazister. Och ja, finns det några gränser för de här lirarna, alltså? Det är, ja... De kanske förbereder en avnazifiering då, en avnazifieringsoperation mot Sverige också då. Och ja, det är klart att då, det gör ju, alltså, ja, det konsoliderar stödet för en NATO-anslutning i Sverige. Carl Bildt, alltså. Mm-hmm. Jaha. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är. Han sa ju en gång när han frågade vad de hade rökt för något konstigt. Alltså. Ja. Det är väl som det är. Ja. Ja, mycket speciellt helt enkelt. Stefan Ingves, ja, han har fått frågan vad skuldmättnad var. Och det svaret var väl då så bankprosaiskt som ett svar kan förväntas vara av en schaman och estradör som Åsa Nisse. Ja, vad ska vi säga? Fantastiskt. Fantastiskt. Inte ett öga är torrt, alltså. Jaha, och som sagt, Astrid Lindgren, möjligen kan man tänka sig då att just det här med ja, Ivor Thor Grey där, alltså, det är ju, ja, och hon öppnar ju ett annat brev också sådär, och i den svängen här. Det kan man väl nästan säga faktiskt. Och att man så att säga har förskönat olika saker som de här helgonen då har gjort eller har bedrivit i sin vandel och handel. Det är ju också helt uppenbart, alltså. Och därför är den här låten med Carl Gerd, den är väldigt bra. Alltså, så var det med det lilla helgonet, alltså. Det är inte dumt. Det finns Notin med till exempel. Och det finns Heliga Birgitta. Och det finns lite olika. Finns till och med Snodas också förresten. Ja. Från bröd- och skådespelssidan då. Mm. Ja. Det kan ju vara som det är. Kan ju vara bra att hålla reda på faktiskt. Ja, och man anklagar länder för att ha nazifierats. Det är retorik som används flitigt under Rysslands invasion av Ukraina. De har motiverat invasionen med att Ukrainas befolkning, särskilt den rysktalande delen, måste befrias från nazisternas klor, alltså. Ja, jag vet inte. Och så, det är klart att de måste ju ta den där svenskbyn då, alltså. Ukrainas president Zelensky då har till och med jämförts med Adolf Hitler, något som Zelensky svarade på så sent som igår kväll, det var häromdagen. Alltså, jag har inga ord. Ryssland har glömt bort att de lärde sig efter andra världskriget, och om det nu lärde sig någonting, alltså. Ja. Ola Svenonius, forskare vid Totalförsvarets forskningsinstitut FOI, alltså det som var FOA förut, är inte förvånande, alltså, det här, alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det börjar ju bli lite störtlöjligt, eller det är störtlöjligt helt enkelt, kort sagt. Och det här med läckorna i amerikanska högsta domstolen, det är ju liksom bara, det är ju den optik det är, alltså. Det ger ju det signal
värde eller värdeladdningsmässiga innehåll som det förmedlar. Alltså det är ju bara så. Och det finns en tanke med det här. Alltihopa. Och ingenting annat. Och jag får en massa mess och sådär. Och hur vet du det? Hur vet du det? Hur vet du det? Liksom. Nu är det ju en gång så att man måste ju kunna begripa fundamentet. Man måste ju kunna begripa vad som är frågeställningen. Om det nu är globala företag, globalism alltså. Då är det ju någonting som verkar över flera landsgränser. Det är svårt att tolka på något annat vis. Alltså. Och när man inte ens förstår det, då är det ju jätteknöligt. Det innebär alltså att om man ska kunna påverka situationen, då måste man ha förmågan till det också. Ja. Och det kan man inte göra som en enskild part som dessutom är beroende av den här jävla skiten för sin egen existens. Det går ju inte. Den djupa staten är någonting som måste motverkas koordinerat av de länder som har haft problem med forna kolonialväldeskrafter som numera har gått under ytan då, eller under jord i det meningen i långt mycket större omfattning än tidigare. Ja, och vad ska man säga? Det var amerikanska företag då, Pentagon inblandade i de här biokemlabben, och det är klart att ja, vad ska vi säga? Det är helt fantastiskt naturligtvis. Och Vladimir Putin, han ska opereras för cancer, skränar svenska medier om, och ja, jag vet inte. Och han införde hur som helst ett paket med ekonomiska sanktioner igår då. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju, han ligger ju som sagt sömlös över de här stackars oligarkerna som blir av med sina egendomar alltså. Och ja, man har fått 10 dagar på sig då, ett ministerkabinett då, för att fastställa listan över personer som skulle omfattas av de ömsesidiga sanktionerna i det här. Man kommer att vara då så att säga symmetrisk i sin motåtgärd i det här, och det är precis som vi har sagt tidigare, det är någonting som gynnar USA och det är någonting som gynnar Ryssland alltså. Mm. Så, men det är ju bra. Ja, ja. Och det kommer naturligtvis bli, de nya åtgärderna förbjuder statliga myndigheter, organisationer och individer att utföra transaktioner inklusive underteckna externa handelskontrakt med juridiska personer, individer och organisationer på den nya svarta listan. Dekretet, för då sitter de och bollar det här alltså då, i vad som kommer då. Och ja, vad ska man säga alltså, egentligen alltså, det är... Ja, det här kommer efter att USA och EU i flera omgångar lagt sådana oöverträffade ekonomiska sanktioner mot varandra. Och ja, som sagt, det är tillgångar från ryska centralbanken är börjar där och nu är vi nere på båtarna hos oligarkerna. Och håller vi på ett tag till här nu så ska vi se att det här blir fina fisken helt enkelt. Ja, och den amerikanska statsskulden går i taket och den kommer aldrig kunna betalas, så är det också. Och det här med... hon, ja, Myanmars ledare Aung då, Aung heter hon precis, Aung, ja, Suu Kyi då, har ställts inför rätta i en ny korruptionshärva då. Och har tagit $550,000 i mutor från en byggmagnat. Och det verkar precis samma, ja, modus operandi som, ja, i USA, där Sassman-historien, alltså, Durham-modellen liksom. I det här. Det blir bara mer hela tiden. Det blir bara mer. Och vem vet alltså. Kan Myanmar vara en sån grej där telekom finns? Kan det vara så? Det vet vi inte om det finns telefoner där. Hon har ju smugglat in walkie-talkies i alla fall av någon anledning. Vi har skött samband på något vis det där. Ja, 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 ja. Då åkte hon fast för. Mm. Konstigt. Ja, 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 ja. Jaha, och norska stjärnans reaktioner där. Och en skidmupp då. Som reagerar på en bild på en skidrival som har uniform på sig. Och ja. Vad ska man säga? Som sagt. Ja, vi kan säga som så att
när det kommer till den katolska kyrkan så kommer det hända massa saker. Och den ortodoxa kyrkans Moskva-patriarkat klippte 2018 av banden med patriarkatet i Konstantinopel efter att den ortodoxa kyrkan i Ukraina beviljas självständighet. Och det, där kan man ju säga så här, det undrar jag vem som låg bakom och vad som var syftet som sagt. Den ortodoxa kyrkan i Ukraina hade hört till Moskva-patriarkatet de senaste 300 åren och just nu kom de alltså på det här. Och man kan ju säga så här att Konstantin den store då, han Konstantinopel Konstantin där, han och Athanasius då befinner sig lite i en trovärdighetsmässig utförsbacke på, eller så sagt, sluttande planet som består av en nattgammal isdom också helt enkelt. Det bär så länge det inte brister. Och ja, vad ska man säga? Han påverkar inga planer på resa till Kiev, men han har skickat kardinalerna dit istället. Och först behöver jag resa till Moskva, först måste jag träffa Putin, men jag är också en präst, vad kan jag göra? Jag gör vad jag kan, och om Putin skulle öppna sin dörr, säger påven. När han får en fråga om huruvida den rysk-ortodoxa kyrkans patriark Kirill skulle kunna bidra till att beveka den ryska presidenten, beskrivs det är hur påven skakar på huvudet. Jag pratade med Kirill i 40 minuter via Zoom. Under de första 20 med ett kort i sin hand. Han läste upp allt som skulle rättfärdiga kriget för mig. Jag lyssnade och sa till honom, jag förstår ingenting av det här. Min bror, vi är inte statens predikanter. Vi kan inte använda det politiska språket utan endast Jesus språk alltså. Och det är ju det där alltså. Vi är tillbaka vid arianska krigen alltså. I det här, i den kyrkliga meningen just nu. Och jag har väl dragit en lans för det här rätt många gånger skulle man kunna säga. Pröva mig oändligt eller så. Ja, ja, men det har varit roligt i alla fall. Det här blir bra, alldeles säkert alltså. Och som sagt, det gick inte så bra för Alibaba under gårdagen, men det kanske reder sig, vem vet om det, ja, och så vidare. Och det går inte så bra för ja, Morgan Stanley i Frankfurt heller, minsann. Jag fick en gryningsräd, kanske var Sverigedemokraterna som låg bakom, det vet man ju inte i de här tiderna. Och ja, det här med Hunter Biden, han har rest till Moskva för att träffa de här ryska oligarkerna, och en finns på ja, den brittiska sanktionslistan, men inte på den amerikanska, märkligt nog. Varför då? Ja, ja, ja. Kanske Deripaska kan förklara. Kanske han, ja, hur ska jag säga, ja, nej, professor Slom, rektorn på mitt universitet i Sundsvall kan förklara det här också, lite närmare. Han kom ju i alla fall från, ja, Umeå universitet, och han ersatte en lirare som direkt blev ordförande för Knut Wallis Wallbergs stiftelse. Det är långa gånger här, alltså det är svårt att hitta kopplingarna. Ja, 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 ja. Som sagt, Indien säger nej till sanktioner i alla fall mot Ryssland och köper mer rysk olja. Och det här Indien har ingenting med Palmefamiljen att göra, inte familjen Wallenberg genom Ericsson och inte med Hans Mattsson som byggde järnvägarna där, eller Storbritannien som släppte in Ericsson i Indien, och de har ingenting med USA att göra. Och de säger så här, och den andra moden, han säger så här att vi måste stå upp för vilka vi är, och jag tycker att det är bättre att engagera världen baseras på vilka vi är istället för att behaga världen som en blek imitation av vilka det är. Och nej, det är han, Jairshankar, som säger det förresten. Och ja, vad ska vi säga om det här? Indien har en tradition av goda relationer med Ryssland efter det brittiska herravälde. Det finns också en bestämd vilja att värna en med ja, större självständighet. Alltså därtill är merparten av militärens vapen ryska, för att nämna några faktorer. Men relationen mellan Indien och USA är, trots frågan om Ukraina, starkare än vad man tror enligt landets tidigare säkerhetsrådgivare Shivshankar Menon. Vi tycker om att betona gemensamma principer och demokratiska värderingar, men den solida basen är gemensamma intressen, säger man sånt till Foreign Policy. Stöta bort Indien med sina 1,4 miljarder invånare och forcera fram ett politiskt block med Kina och Ryssland vore ett mardrömsscenario för
Ja, väst. Regeringen i New Delhi är väl medvetna om här då. Och det är Aftonbladet som faktiskt tar upp det här, och ja, vi får väl se vad det blir av den saken. Och som sagt, det är som det är. Och det här i ljuset av vad som sker i USA och ja, vad ska vi säga mer? Det är ju bara att konstatera att det här kommer att bli väldigt lustigt. Vi har tagit upp det här med Ivor Thorgrey igen då, och jag vet inte vilken gång i ordningen. Det är bara att googla lite eller söka lite på bloggen där, så hittar ni de här sakerna nu gång efter gång. För det är jättebra att det faktiskt är jättemånga som är, det är flera tusen människor om dagen som gör det här. Och det får man ju säga är fantastiskt, helt enkelt. Otroligt bra, faktiskt. Det är jätteroligt att konstatera. Och ja, jag vet inte, vi kan väl säga att GIF Sundsvall har nytt rekordavtal. Kommunen satsar mer än någonsin, alltså de är viktiga för stan. Jag vet inte om det där med idrottssponsring och skifö kanske skulle kunna vara någonting att tänka på i sammanhanget. Och om inte man tänker på det, kan man väl tänka på att springa runt och oligarka sig lite grann kanske. Har man kanske haft något avtal med någon tidigare, jag vet inte. Hur fungerar det där egentligen? Ja, Sundsvalls, eller Mittuniversitet, hade i alla fall ett avtal med Kubal alltså. Ja, men och Vladimir Putin har känner inte alls till de här grejerna. Han har inte spelat fram det här. Nej, det har han inte gjort. Nej. Och det sitter inte i vägarna i industrin. Nej, det gör inte heller. Precis, men det kommer säkert inte ut heller. Ja, som sagt, skränet som blev när man pekade ut Astrid Lindgren som nazist. Alltså, man tänkte ju lite grann, eller jag tänkte i alla fall, han är värsta man, fan kan det värsta vara liksom. Inte heliga Birgitta, men sådär. Alltså, nej, det går inte. Inte Karin Månsdotter och sånt där. Liksom, det går inte. Han var en riktig harpa där. Så en historia, en av de mina skarpa. Ja. Med Göran Persson, hon hade en son. Mot höga räntor går kärringen lån. Jag vet inte fan, var fick han det där ifrån? Alltså. Ja, men ni kan ju lyssna på den där. Så var det med det där helgonet. Det är ganska bra alltså. Kan man säga. Det är riktigt bra. Ja, och jag vet inte faktiskt egentligen om ja, någon måste ju, jag vet inte, Ingvar Stenmark är ju bra alltså, och sådär, och han har aldrig haft, men Snoddas var också bra alltså. Ja, det var ju det alltså. Man tänker ju att idrotts, jag vet inte. Finns det några byråkratiska föredömen här? Det blir inte Torsten Notin i alla fall. För han gick ju tid redan medan han var aktiv. Så han blir det inte. Nej. Ja, vad har vi för några helgon egentligen? Så var det med det lilla helgonet. Ja. Jag vet inte. Det är ju väldigt konstigt det där. Ja. Kanske är Magdalena Andersson som är vårt helgon. Jag tror inte det. Hon är gift med Stefan Friberg. Han är inget helgon. Han är expert på valutaregimen och har Jakob Wallenbergs professur på Handelshögskolan i Stockholm. Så hon kan inte vara ett helgon på det viset alltså. Ja, statsminister Magdalena Andersson ger sig ut på en 3 dagar lång Europaturné, ja, och där säkerhetspolitik och NATO står på agendan. Och på torsdag är hon värd för en internationell givarkonferens till stöd för Ukraina. Ukraina slåss ju för möjligheten att, eller för fria och demokratiska stater att välja sin egen framtid. Och i någon mån slåss de för oss också, säger hon i en intervju. Och i någon mån kan man hålla med Magdalena om det faktiskt är så. Alltså. Och ja... Som sagt, hon har initierat den här internationella givarkonferensen till stöd för Ukraina då, och det är ju liksom lite speciellt, alltså det får man ju säga, de bara lyder de här andra länderna, det är ju konstigt alltså. Vad behöver ju Ukraina mest av allt alltså? De behöver både pengar, finansiellt stöd och humanitärt och militärt stöd. Jaha, pengar, finansiellt stöd alltså. De behöver pengar och sen behöver de lån. Är det det hon menar alltså? Jaha, både pengar och lån alltså. Mm.
Och humanitärt och militärt stöd, jaha. Ja, ja. Och från svensk sida har vi sedan kriget startat jobba för sanktioner mot Ryssland. Vi har stöttat Ukraina på olika sätt och därutöver har vi jobbat med att stärka Sverige. Jaha. Ja, ja. Ja, den här konferensen handlar om det humanitära stödet. Behoven är mycket stora alltså. Och ja, jag vet inte vad man egentligen kan säga i den meningen alltså. Det börjar ju bli lite smått löjeväckande, men jag tycker faktiskt att hon spelar ju bra sådär alltså. Och Peter Hultqvist har lovat att Sverige inte ska stå med i NATO så länge han är försvarsminister. Kan han sitta kvar då då? Det sa han inför ombuden på kongressen i höstas. Det har ju hänt något sedan dess alltså. Nämligen att kartan helt har ritats om när Ryssland invaderat sitt grannland. Så svaret är ja va? Absolut. Och Peter är i allra högsta grad involverad i processen. Han är också med i överläggningarna med riksdagens partier i partiinterna dialogerna. Så Sverige, kan Sverige stå utanför NATO om Finland går med? Vi fattar vårt eget beslut i Sverige, så självklart kan vi det. Men det, med det sagt så är det ju klart att Sverige påverkas om Finland söker medlemskap i NATO. Ryssarna har sagt att de ska komma med åtgärder. Det riskerar att höja spänningarna ytterligare i vårt närområde. Så är det nog, ja. Men de där vapnen är ju redan levererade. Eller inte det konstiga grejen i den här ekvationen? Det handlar nog om att få liksom lite luft i högdalarna där. Alltså, så. Ja. Så att nu blir det hotfullt här. Och då måste vi ta hit folk. Alltså. Och när de väl är här så då frågar, kan de hålla ut underlivsporslinet så länge. De här jävla åsnerna, det är ett problem alltså. Det är ett problem. Det är klart, man kan ju varva mellan, ni får skylla er själva med vaxet, ni hade ett fritt val och sen så ja köra de här valgrejerna då och tugga sönder så mycket träaktighet i skallen på folk som det bara är möjligt då. Och sen får han för ekonomin. Ja. Ja, vem vet? Vem vet hur det där slutar? Det får vi se, helt enkelt. Det slutar bra i alla fall. Och som sagt, tänk om Musk ser en film om valfusk, den som handlar om åsnär då, och använder Twitter efter det. Det skulle ju vara för roligt alltså. Och ja, man snackar om att man inte vill ändra lagen om kärnkraft här alltså. Och då måste man göra något sånt, de här investeringarna måste löna sig. Och då måste jag undra i vän av ordning, så här, när fan blev det liksom ett axiom att det här skulle vara någonting som kontrolleras av enskilda nyttointressen? Hur illa har det blivit när det liksom kommer med i ekvationen? Varför ska inte samhällskritiskt avgörande funktioner styras av samhället? Det är ju hål i huvudet. Men är det svårt det? Nej, det är det faktiskt inte. Ja, använd militären för att kuva upploppet, säger två genier från SD. Och det här gör ju liksom att, jag vet inte, nästan alla människor som har läst lite, ja, om jag höll på att säga att jag läst någonting då, men i alla fall de flesta med någon form av militär bildning brukar ju faktiskt inse ganska snabbt att hur man än gör så är militären den mindre delen av befolkningen helt enkelt, och då är det ju i så fall bara en tidsfråga innan befolkningen har rättat till ett missförhållande som rör militären då. Det är ju bara en fråga om tid då, alltid. Helt enkelt. Det går aldrig att hålla en militärdiktatur för evigt. Det finns ju inte på en karta liksom. Om inte befolkningen är nöjd med det. Så är diktaten kanske jävligt bra då. Hos militär. Alltså, det skapar ett gott samhälle då. Det är bara för att det heter diktatur. Och det beror ju på innehållet i diktaten. Vad som dikteras alltså.
Men använd militären för att kuva upploppen. Alltså folk är alltså så missnöjda så att det ställs an upplopp och så vidare. Och då föreslår de här två genierna då att man ska använda militär, reguljär militär alltså, för att skjuta på den egna befolkningen. Alltså vad som händer då, det är ju helt givet alltså. Då kan man snacka om, hade vi inte fått in ryska vapen i det här landet tidigare, så skulle vi få det då om man skulle nu då dra den här officiella linjen som att Ryssland är värsta dårarna. Mm. Nu är ju inte det riktigt fallet, men om vi ska leka med hypotesen alltså. Mm. Men alla vet liksom att all den stund som reguljära enheter lyfter vapen mot den egna, då är det slaget förlorat så att säga för militären. Det vet man. Det vet man. Mm. Har man inte befolkningens stöd, då kommer man ingen som helst vart. Någonstans, någonsin. Det är bara så. Det är alltså en naivitet och dumhet bakom ett sånt uttalande. Att man, ja, vad ska man säga? Vi kommenterar den här, när den djupa staten inte existerar då, så man kör ju det caset då på nästa sida. Också. Så därför är det här då liksom en väckarklocka i form av reflexiv kontroll. Det här är så dumt. Så det här är gjort för att väcka Sverigedemokraterna. De fattar liksom att använd militären för att kuva upplopp. Ja, men tänk nu om de här militärerna vill tycker att så vi kuvar lite upplopp idag helt enkelt. Så, vilka upplopp och vem avgör? Varför? Det finns ingen djupstat i Sverige. Det finns ingen korruption i statsförvaltningen uttaget. Så det skulle aldrig användas godtyckligt i politiska syften. Eller hur? Nej, men sådär. Det är som svårt att se hur man inte fattar det jätteklart. Liksom. Jaha. Det här med, ja, ska man säga, Renegade eller Barack Obama tog det smeknamnet, det vill säga det kodordet tog han. Hur fan kom det sig alltså? Ja, det kan man ju säga är lite speciellt alltså. Som en del av åtalet mot tidigare Clinton-kampanj och DNC-advokaten Michael Sussman har Durham börjat begära ut massa e-postmeddelanden och kommunikationer som man kommer få ut här. Och det fastställer ju då att Fusion GPS och så vidare här med Perkins Coie och så vidare är alltså, ja, har satt sig själv i burken helt enkelt. Det är bara, eller dykt ner i burken. Och det är bara fotsulorna som sticker upp i det här fallet. Och det kan man ju säga, det här kommer bli pinsamt värre faktiskt. Jaha, och jag vet inte egentligen. Alltså, som sagt, det vart ju ingenting med det här Roe versus Wade då. Det blev ju inget med det. Det var ju bara, visade då hur situationen är med korruptionen i domstolen. Det var ju, och egentligen så är det ju liksom ingen fråga, men den måste ju tas upp sen i alla fall, men ändå alltså. Mm. Och det här med Margaret Sanger, RFSL och så vidare. Industrin med fosterhandel. Vem fan ligger bakom? Ja, Tulsi Gabbard, ja, är då frispråkig nu. Hon säger att Obama ligger bakom det här sanningsministeriet, och det kan man väl säga då. Frågan är alltså med vilket, ja, syfte han gör det. Han gör det i alla fall nu, men är han medspelare eller motspelare? Det återstår faktiskt att se. Vi ska inte helt, jag menar, det, trots allt måste han själv veta om det här med följd, så att tester och allting sådär. Ja, men vi får helt enkelt se här. Sådär, och ja, man har flyttat massa ukrainare, och det är ju, ja, vad som pågår för militär verksamhet där nere, det är väl kanske lite underordnat just nu alltså. Sådär, men nu är väl tyngdpunkten förskjuten till USA och de här 2000 åsnerna då, sådär. Och jag vet inte, utan oberoende journalistik tynar det fria ordet bort, säger man. Och ja, när det här är då i Västernorrlandskuriren eller då, då är det ju som det är alltså. Faktiskt. Det är liksom reflexiv kontroll i sin pryd. Och folk vet nu.
tillräckligt många förstår nu att nej, våra medier är inte vad de borde vara helt enkelt. Och har aldrig varit heller. Det är bara så. Och ja, man har i internationell press då uppmärksammat det här att Sverige navigerar i farliga vatten då just nu. Och det är klart att vi gör det. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Vi kan inte liksom göra så mycket åt det här just nu. Vi kan upplysa våra medmänniskor här i landet och vi kan upplysa vår omvärld att vi upplyser om det här genom att upplysa dem på engelska då, till exempel. Det kan vi göra. Och som sagt, Malis styrande militärjunta bryter försvarsavtalet med Frankrike och man uppger att de franska styrkorna i landet begått flagranta övergrepp på Malis suveränitet. Och det kan man väl lugnt säga då. Och ja, med det, kära vänner, så tror jag väl, ja, vi har väl kommit en bra bit i alla fall. Och som sagt, det är ju lite sådär udda, måste man säga, när man kan sitta och läsa ur gamla böcker på det sättet som jag gjorde inledningsvis. Och många tycker att, men vad fan? Ja, hur kommer det så att man på Aftonbladet inte kommer ihåg de här grejerna? Man vet inte det, alltså man, det man har skrivit själv, det har man ingen aning om. Så. Ja, ni ska ha det största tack för att vi gör det här tillsammans. Verkligen fantastiskt. Och med det så rundar vi väl av här idag och vi hörs senast på fredag och så önskar jag alla er en riktigt trevlig piglördag.